Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Så välkommen till en podd. Jag satt och tänkte på Bernt här, för Bernt är inte med idag, så det har varit lite så här konstigt här. Jag har börjat märka att jag har svårt med namn ibland. Jag kommer inte ihåg namn. Jag tänkte det kanske är något som håller på händer i hjärnan. Blir dement. Skyltar då, det står ju vad vi Ja, heter. jag kanske håller på att bli dement eller få det är ingen fara, Åke. Du är välkommen. Ja, precis. Vadå Åke? Jag heter inte det. Nu ska Lennart vara lugn där uppe. Ja. Nisse också. Ja. Vad har ni gjort i veckan? Sen dess. Roger och Johan har ju träffat, men inte dig Daniel. Du var ju inte med på liven ens en gång. Nej, jag drog ut i skogen en sväng och drog lite firrar, eldade lite, gjorde lite mat, sov i en koja och sådär. Tänk att jag gissar rätt på det. Ja, det var ju helt sjukt. Var du tvungen att hitta dig själv då eller? Har inte ni sådana där perioder ibland? Jo, vi har många stockholmare som säger att jag måste hitta mig själv i Berlin. Och det är aldrig bra, för då är det någon sexuell preferens. Nej, men jag har bara 1,5 mil bort så har jag ju byggt en sån här attefallare på en liten ruta som jag har. Så att dit kan jag fara och så är det lugnt och fint och så kan man fiska. Och det är ingen el och sånt där, utan då får man leva lite som back in the day. Så det behöver man ibland. Har du med dig mobil och sånt här? Alltså? Ja, jävligt dålig täckning där. Så att... Men tänk om det händer någonting då? Ja. Kommer en björn? Ja, men jag har dödat mycket saker. Det kommer en älg. Jag kan försvara mig. Jag är ju från Norrland. Jag menar, jag kan ju sticka ner någon med min feta Rambo-kniv. Det är lugnt. Ja just det, du har ju tittat på Rambo så du har Rambo-kniven. Ja. Och Johan Wallin har spelat in en sommarpodd. Ja, det gjorde jag igår. Du gillade bilden, såg riktigt stilig ut. Jag tänkte det är en riktig Tinder-annons svart det där. Ja, det har plingat mycket i Messenger idag. Och frågat om det. Nej. Nej, men jag har faktiskt varit, jag jobbade i måndags, men jag har inte mått något bra den här veckan. Jag har haft jävligt ont i kroppen, ont i halsen, så att jag gjorde den här sommarpodden igår kväll, tror jag. Ja, det gjorde jag igår kväll. Så att jag har tagit det lugnt, vilat. Och... En fråga bara, tänkte du mycket mellan orden? Ja. Det gjorde jag. Och så vart jag störd hela tiden också. Jag märkte det var jävla mycket pauser. Ja, jag fick trycka på paus. Det var men sen packade jag ihop det på ett bra sätt. Och sen kom jag på, jag kunde använt AI-hjälpmedlet för det. Ja, men det vart bra, Ja, det knackades på dörren och frugan hade lite frågor. Och sen kom sonen och så att ändå sa jag att ge mig en timme så ska jag spela in en sak. Och jag sa allihopa, det är ingen fara. Men sen glömde de bort det tydligen. Så att, det kanske var längre där än en timme då? Ja, det går ju att redigera. Så att det var därför jag skrev att det var lite pauser emellan. Du skrev att du hade 3 låtar du önskade. Du fick stort sett hela Animalize-plattan i din podd. Ja, det är bra. Utom en låt som jag missade. Det var Get All You Can Take. Ja, då får vi göra om det. Nej, det gör jag fan inte. Men du fick Murder in High Heels, fick du. Oj! Och då satt du och njöt då, Marco. Yes! Ja, jag har varit rätt så vågad och kört nästan hela låtarna. Ja. På den där podden. För det är ljudpoddar, det är inte lika känsligt. Okay. Nej, det är inte lika känsligt så att det är tuta och köra hela grejen. Det har varit jävligt bra ändå. Så vill man lyssna på Animalize så har man Johan lite med kommentarer emellanåt så här och idéer. Det var rätt så bra. Och sen var det en som reagerade på informationstexten. Baggen var inte 84. Det var 85, så jag fick gå in och skriva om där och skrev att mitten av 80-talet var det stort Animalize på drag. Ja, men alltså, baggen gick väl 84? Ja, den gick 84, men Heavens on Fire var inte 84. Det var 85, tidigt 85. Okej. Så har Roger gjort någonting? Nej, jobbat. Du har jobbat som vanligt. Ja. Jag fick reda på att Kiss fick 109 000
i gage för konserten på Gröna Lund. Var det så mycket de fick? Ja, 109 000. Det var mycket på den tiden. Då kommer man så här attachéväska. Ja, med handklossar. ja, precis. 109 000 fick de i alla Ja, fall. det är mycket pengar om man tar med inflationsmässigt, så var det bra. Det var bra betalt för ett så dåligt band som inte skulle dra så mycket Men den där publik podden, heller. helvete vad vi nördar ner oss. Ja, men ni älskade ju det. Ja, men det var... Det är ju jättehäftigt när man kan prata om blomrabatten i en halvtimme. Och så till slut så ger sig Bernt och säger nej, det fanns ingen lucka där. Men det har funnits, kommer han sen i ett andra andetag och hämtade bildbevis. Och så hade han hade ju rätt att det fanns en lucka. Men inte på dem fanns det inte en lucka på Kiss där. Nej. Och jag själv har hanterat en rea i bokaffären för vi var för mycket böcker. Sålt mycket böcker. Blir du av med grejerna då? Ja, det var 50%. Men det värsta är att det syns inte. Nej. Lika mycket kvar eller? Ja, det är jättemycket kvar och det är fan så att det syns inte. Och sen har jag klippt sommarpoddar. Det var Johans och så klippte jag Christers också. Christers bild vart ju också bra. Han är ju Hammarbyare så att Fy fan. Ja, så jag tänkte... han sponsrar stort med Hammarbymärket där. Och, Jag tänkte om jag skulle skriva någonting, men jag tänkte nej. han berättar om sin resa. Jag kan där. en reklam här på en gång istället. Är det så täta skojande mellan Djurgården, AIK och Hammarby? Det går Så inte att det går- umgås med dem. Ja, men säg så här, är det- som AIK kan du alltid acceptera arbetarklassen Hammarby, för de är ju losers. Så det kan man. Djurgården är lite svårare för det är djuriskt och de är konstiga. De är så här bråkstakar. För här uppe också. håller vi, det är ju mer riktig sport och det är ju hockey här uppe som gäller. Och då är det ju Skellefteå, Luleå och Björklöven. Björklöven gick ju upp i år så det blir Du tittar på en sport för överklassen med andra ord. Nej, en riktig sport. Jag vill ju ha lite tacklingar. Ja, det är en och... överklasssport. Du vet hur dyrt det är med hockey. Ja, men Det är fotboll är ju mer långtråkigt. Men gillar man det så... Det är större plan kunde du ha sagt i alla fall. Ja, Men det blir fotbolls-VM kan ju bli ganska kul faktiskt. Det kan bli lite kul att se. Det kommer gå till helvete. det vet inte jag. Det känns inte så efter de här 2 matcherna. Nej. Så att vi ska absolut inte prata om det. För det är så få Kiss-vänner som älskar sport har jag Ja, börjat så kan det märka. Det är som Men däremot såg jag kunder att också. Iron Maiden spelar ju fotboll med Mjällby igår. Ja, det är otroligt hur gammal är Steve Harris. Han såg ju pigg ut. Jag såg några klipp. Ja, men han älskade det. Han fick ju spela mot mästare. Då blev han ju alldeles taggad. Ja. Och sånt där. Och jag hörde att det var många som tyckte om den spelningen. Ja, det fick mycket bra. Ja, den fick beröm. Den och, finns uppe på YouTube, Jag såg filmat. det också. Bra, i bra fler kvalitet. varianter också. Men stämmer det att Bruce Dickinson kom in i en tanks? Ja, det gjorde han Han ju. kom inte in i en tank. Eller, det är inte riktigt tank. Det var någon typ av bandvagnsvarianter med ett rör såg det ut som. Ett stridsfordon med hjul. Ja. Okej. Ja. Ingen pansarvagn. Pansarvagn har larvfötter. Men det såg rätt coolt ut. Ja, det såg coolt ut. Det där skulle Kiss ha gjort på sin presskonferens för Creatures of the Night. Ja, då skulle de ju ha skjutit också. Ja. Så här. Pressen. Ja, och visat sig och smält den så här. Oj, vi fick ingen PR. Jo, då hade de fått jävla mycket PR. Men ska vi gå till ämnet här Ja. nu? Nu har vi fått prata av oss lite, så här, lite allmänt. Och Bernt är inte med för att han skulle på Uggla. Ja, Var det han skulle på idag? ja Magnus Uggla Ja, på kul. Grönan. Han har tur att det är fint väder, men det är Gröna Lund, kan komma regn. Ja. Och Uggla, det lär bli mycket folk där. Så att Ja, ja. undrar vad Bernt kommer gilla, om han kommer gå och klaga igen som han gjorde 76. Det är för mycket folk här. Ja. Så att vi får hoppas att det blir bra. Och så skulle han ju bort och vi skulle ha spelat in det här på lördagen annars. För det här är på fredagen vi spelar in. Men på lördagen kom han på att han skulle ut och fira nationaldagen. Jag tror att han skulle på Grönan imorgon också, så är det. Oj. På Felicia. Ja. Och så kallar han det för nationaldagen. Ja, det är ju nationaldagen. Ja, Är det ett helgon för honom då? Där? Oj, oj, oj. Oj, oj. Nu har det gått långt, Bernt. Nu får han hålla i hold the horses som det heter. Men nu går vi över till ämnet. Kiss Gaming-universumet från 78 till framtiden. Mm. Så att, är ni beredda? Vad menar jag med det? Ni har ju hört lite, vi har chattrat om det.
och sånt här. För Kiss har ju lämnat ut sitt namn till massvis med spel och sånt här. Och det är ju inte Kiss själva som har gjort spelen. Det är som det brukar vara när det gäller Gene. Man kommer med en idé så presenterar man dem för de som är intressanta. Det var Bill Aucoin och Gene. De andra tyckte, är det mycket pengar, då godkänner vi det. Är det inte mycket pengar så godkänner vi inte. Så att Gene har ju haft, om ni har sett när man gör besök hos honom, han har ju så mycket grejer som aldrig kom ut på marknaden. Ja, så här prototyper och grejer. Ja, som han har sparat där. Och nu finns de på det här golfmuseet i Las Vegas. Där har han sitt rum, eller flera rum. Man kan gå in och titta på alla grejer. Och då finns Destroyer där, tidningen. Också sånt här. Så att det är mycket att kolla på. Så kan man inte alltid testa Genes dojer. För det brukar alla göra. Det är ett skrivbord som finns där. Och jag tror att det skrivbord Gene har haft i sitt gamla hus innan de sålde det. Och den står där och då kan man prova hans dojer där. Är de fastkedjade eller någonting? Nej, det är ingen som går. Det finns en vakt som springa iväg med dem. Det finns en vakt som skjuter först och frågar sen. Okay. Som det brukar vara i USA och sånt där. Ja, så det är det som är lite roligt med Empire State Building, att beväpnade vakter ifall någon ska hoppa därifrån. Ja. Då skjuter man honom först. De först. Ja, alltså, det är så här, make no sense. Men det är ju jättehöga stängsel där. Det går inte att hoppa ut. Nej, men om någon lyckas klättra ut så ska de vara beväpnade för att kunna hota han. Ja, men det Ja, antingen Antingen man ändå tänkte hoppa. Skjuta för fan. Nej, det var lite moment 22 det där. Men det återgår vi till podden här. Ja. Då är det Kiss har ju ett mörs-imperium, det vet vi ju alla. Ja. Och ni har väl Kiss-mörs hemma allihopa? Ja, lite grann i varje fall. Ja. Har ni handlat mycket såna här julkulor och... Nej, ingenting sånt Nej, där. faktiskt inte så mycket sånt. Har ni Nej, handlat spel då? Inte så mycket det heller. För mig har det alltid varit musiken. Och t-shirts är väl det jag har köpt mest, ska jag säga. Ja, du är lite hardcore alltid, Daniel. Ni andra då? Har ni fallit dit för spel? Och Nej, inte spelen alltså, men med tanke på 70-talet då var det ju liksom sällskapsspel. Det gjorde ju Kiss också, sällskapsspel. Och då var det ju mer att man spelade liksom Fia med knuff eller såna där jäkla spel liksom. Ja. Så det kom ju aldrig in liksom. Jag tror inte de här första fanns att köpa ens i Sverige alltså. Nej, inte Kiss on Tour-spelet. Nej, jag tror inte det. Den kom sen. Fast var det en kopia då? Eller nej, en det var original. Det var original som man kunde köpa utav säljare och sånt här. Men den fanns ju aldrig i Sverige till försäljning. Nej. Det fanns den inte. Och det var väl tur det, för det var väl inte... När kom det då? Vilket år? 77. Det kom 77-78. Ja, det är tidigt alltså. Vi har inte börjat ännu, Daniel, och du är redan inne där. Jag var lite nyfiken. Men vi har ju svenskar som har gjort spel också. Det vet ni va? Ja. Ja, vi har ju spelat ett svenskt spel live. Ja. Och Daniel var ju så jävla arg för jag snodde alla hans poäng hela tiden. Jag har inte hämtat mig än. Men det finns ju flera som har gjort svenska spel också, så att de är inte de första. Ja. För det finns ju ett, The Quiz som vi kommer komma till. Aha, det är också svenskt. Så Aha. att de var inte först. Alex Bergdahl, skrev de någonsin i sin annonsering att de var först med Kiss-spel i Sverige? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte de gjorde det. Nej. Men vi kommer komma till den också, och vi försöker recensera spelen så gott vi kan. Om vi har spelat och sånt där. Så att, ska vi börja med brädspelens guldålder då, 70-talet. Ja. Då kom ju den här Kiss on Tour. Kommer ni ihåg det fina spelet? Ja. Eller ska jag ta fram en bild? Ta fram en bild får vi se här. Vi ska titta. Dyr som satan idag. Ja, det är dyrt. Fast det kom i en sån fruktansvärd upplaga. Ja. Den där. Ja, så var det stor. Och då ska den ju vara komplett då. Jag menar att den ska vara komplett i bra skick för att få en bra peng för det. Ser ni någonting där? Ja, just det. precis. Det är den där fina. Ja. Den är fin. Ja. Och den ser ju rätt så läcker ut. Det är ju Love Gun-grejen på. Så den ser ju tilltalande ut. Tänk om vi hade haft den här i Sverige. Då hade vi nog köpt den här allihopa, tror jag. Ja, absolut. Det tror jag. Och spelat den och tyckt att det här är det bästa. Wild and crazy funny, står det? Så är det. Wild and crazy fun. ja. Ja, Wild and crazy.
Vänta ska vi se. Nu You ska drive vi- us wild. Det är ju en pan på Rock'n'Roll All Night-texten. Kiss, Tår vid Yeah. Ace Wild and Bean Paul crazy. Fun. and Fun. Ja, den är Ja. rolig. Ja. Och den såg ju ut på ett speciellt sätt. Så där såg den ut. Bra bild. Jäkla bra bild på Gene där. Aj. Ja. Så det här turnerade man och sånt här. Och det var Milton Bradley som var utgivaren för det här. Första officiella brädspelet. Ja, Och du reser genom USA, bokar gig. Det är det enda fakta jag hittat, så jag vet inte riktigt vad spelet går ut på sen om man är den som lyckas Det är boka buntar flest med gig. Kiss cards. Ja. Om det antagligen står så här, gå direkt till fängelse utan att passera gå-typ. Eller något sånt Det där. är lite monopolet som står Record Shop Start där Ja. och så går man iväg Chicago. Tokyo New York. står också. Ja, det måste man göra. Dallas, Det måste man göra. Angeles där. Chicago, New York City, London, Ja. Toronto, Atlanta, Fan vad Johan ser bra fortfarande. Miami, Los Angeles, Memphis. Men det är ju coola bilder Ja. allihopa. Det är ju klassiska bilder de har använt där på de här. Men det står massa siffror under. Undrar om det är att när man hamnar på dem så får man pengar. Ja, För det att kan man det vara, men arrangerar det- konserter i de där städerna. Det vore ju en bra grej om det gick ut på att tjäna pengar i spelet. För det var ju lite Kiss-melodi. men det finns inga pengar med vad jag kan se. Det är någonting att det är ära och berömmelse. Fast de har ju gjort bort sig. De här plupparna man går med skulle ju varit medlemmarna istället. Ja, det Jag ser tycker att det ser töntigt ut. Ja, men det ser ju, Det ser ju lite perverst ut. variant av Fia med knuff. Det är ju en fallossymbol. Ja. Man vill inte trilla på den där liksom. Ja. Nej, inte trampa på Men heller. den här hade ett jättestor massupplaga på det här spelet egentligen. Så att det här har kommit väldigt mycket i USA. Men det är ett ikoniskt samlarobjekt som Johan Wallin sa, där att det går för hiskliga pengar. Ja. är det någon i Sverige som äger den då? Ja, Ja, det finns fler det som finns har flera den. Ja. Ja. som jag har sett. Tack vare allt det här så går det ju att spela. Det står det att det skulle vara plektrumliknande spelpjäser. Det har inte jag hittat någon bild på överhuvudtaget. För det här kan ju vara spelpjäser som någon har tillfört i andra upplagan. För den kom med en första upplaga och en andra upplaga på spelet. För den var sålde så himla bra. Så att jag vet inte om Fast första... man kan ju inte göra typ plektrumgubbar på första och sen en jävla pinna som på andra upplaga. Det, är Det jättebra. kan man göra för att man kom fram till att det var så jävla dyrt att göra första. Tänk på det. Så att det Ja. så att, men vi har ju en annan klassisk spel som Men kom. tror ni det var påstående som tvingade dem att ha en stjärna liksom? Som spelplan. Som spelplan? Ja, det Det kan rätt bli ett så- spel om min symbol får vara i centrum. Fast här Nej, det blir det svårt är med rätt så jeans. bra spelform. väldigt Spelformen passar ju, stjärnan passar ju till det. Ja. Om man går runt där och så tittar man på alla grejer där. Och... Jag tror faktiskt inte att Paul var så involverad i just det här, utan han Nej. tackade väl ja. Det säger han alltid, men jag tror att han vill inte riktigt Nej. kännas vid det där. Men brukar tror ni jag. spela, vad har ni haft för favoritbrädspel om vi tänker utanför Kiss? Vi körde jävligt mycket Risk. Risk. Jaså? Ja. Ja, det här Total World Domination, man ska ta över världen. Det spelade vi faktiskt Aha. ganska lite för länge tror jag. Alltså tills man var 25 kanske höll vi på med det. Men körde du Stratego också? Nej. Ja, Stratego kommer jag ihåg. Jag var en jättestor brädspelsfanatiker. Jag hade Diamanten, den har väl alla haft. Ja, den är som en Ja. klassiker. För, Sen det är som hade en vi- introduktion till att spela. Jag hade Bondespelet och Ja. det vet jag att jag har aldrig spelat klart det. För han ledsna på dessa jävla rödbetor. Vad och hette det fanskapar. där? Det jävla detektivspelet? Cluedo? Cluedo Det var fanns det. spännande minns jag när man Ja. spelade. Ja, det var Då bra. fanns det så här... Jaha, nu börjar Johan plocka fram sina brädspel Han har en tydligen. sån samling också. vad Nu har ska vi du se. för något spel där då? Ja, det är ju He-Man. Det Nej, där men var ju titta. jävligt snygg spelplan. Den är ju aktuell nu också. Alltså spelplanen till den där var ju grymt Och så cool. Vad det har här är ju, med det då? här är ju den favoriten. där har jag. Mad. Den har jag. Det har jag aldrig Mad. spelat.
Det är ett idiotspel. Man ska, passa mig. Man ska stoppa ett kort på huvudet och så ska du sjunga någonting och sånt här. Jättekorkade jävla grejer. Sen var jag ju stort Fantomen-fan och han hade ju faktiskt också ett spel där mitten Ja, det hade på faktiskt 80-talet. jag en gång i tiden. Ja, det har jag kvar. Det har jag spelat med mina ungar, men de var inte så imponerade. Men de lärde sig vem Devil var och Hero och sådär. Ja. Och Guran, så då får man ju vara nöjd. Det är allmänbildning. Det spelet jag kommer också ihåg, Jägersro, travhäst. Just det där ja. Travspelet var en riktig höjdare. Ja, Monopol ska vi Ja, inte Monopol. Fast Monopol. vi lirar Finans hette det. Det tyckte Nya jag var Finans roligare. tyckte jag var roligare än Ja, det Monopol. tycker jag var roligare också. Ja, det tyckte Men det jag var slog roligare. väl aldrig lika För där stort. skulle man bli rik. Ja, det var bättre. Du skulle tjäna 1 miljon eller vad det var. Man lärde sig hålla i pengar. Det kan vara ett bra spel för alla de som hamnar i Lyxfällan. Ja, men det var inte spel. så dumt. Du fick jobba lite med aktier och obligationer. Och Obligationer var bra Ja, att köpa. ja, det var bra. Det var säkra pengar och sånt Ja, där. visst. Och vad hade jag? Jo, ett spel som jag saknade hette Oljan. Det vet inte jag vad det är för något. Man grävde olja, det kommer jag ihåg. Och det ångrar jag att det försvann. Och när jag köpte Alga spelbok, åh vad glad jag var att se oljan där. Får man se alla spel de har släppt då? Liksom? Ja, alla spel där. Och då fanns oljan med där. Och sen kommer jag ihåg ett annat spel som vi tyckte om att spela. För jag bodde ju i Tensta allé där på en gård. Och då var det var ju mycket grabbar där. Och när det var regnigt så hamnade vi hemma hos någon och spelade. Och det var aldrig något problem för allas föräldrar jobbade ju alltid på somrarna och sånt där. Ja. Så det var alltid tomt om man kunde spela. Och så kom föräldrarna här, fan vad det luktar fotsvett. Det var på den tiden när vi umgicks med varandra. Antingen spelade vi landhockey eller så var det spel och sånt här. Ja, men så här i efterhand får man ju vara väldigt glad att man växte upp under den tiden man gjorde. För jag jobbar ju med ungdomar och det är tragiskt att se emellanåt hur de är när de får ledig tid. Ja, men de umgås kanske på ett annat sätt. Det är mycket mer online nu för tiden. Ja, men det är inte bra. Alltså. Det är inte, du vet, när jag släpper dem efter lektionerna, inom 30 sekunder sitter alla med sina zombiefoner. Jag retar dem lite. Jaha, nu har jag 10 zombies här. Gå ut ur klassrummet innan ni tar fram den där jävla zombiefonen. Jag säger inte jävla då, men jag tänker jävla. Och så går de in och tänker, gå in och upptäck världen. Nej, de går in på sådana här blipplopp-spel som är ganska dåliga spel. Dåliga spel med mycket blipplopp. Och så sitter de, de pratar inte med varandra. Utan de sitter men det är tidsfördriv. Man fördriver tid. Ja, men du har ju du har 10 kamrater bredvid dig. Kan du titta på något vettigt? Ja. Men det är, jag kommer sista spelet innan vi går vidare här när det gäller brevspel. Det var Jumbojet. Det var någonting som det var ungefär som Monopol fast du ägde flygbolag. Och så skulle man starta linjer och flyga så tjänade man. Och det var ju en rip-off på Monopol. För hamnade du på Daikarta som var riktigt jobbigt, då var det tomt i kassan. Sen kommer jag ihåg. Men sen 2 spel som är lite utanför ramen som jag gillar jättemycket. Alltså det klassiska 4 i rad tycker jag. Ja, det är bra. Det är jätteroligt. Sänka skepp också. Sänka skepp är kul också. Har ni spelat plockepinn med de här jättepinnarna? Nej. Ja, någon gång på någon festivaltillställning. Fy fan vad det är skitjobbigt för de är så... Men har ni spelat Mastermind? Ja, det är bra. Det kommer jag ihåg. Det var det spelade man på gården mycket. Och sånt här. Men det kom ju ett annat klassiskt spel 79 också. Kommer ni ihåg det? Flipperspelet? Ja, titta. Ni kan ju skolan här nu. Det var ju fina grejer. Då går vi till den och tittar här. Titta. Kommer ni ihåg det här? Här är presentationsbladet för det. Jag har hela det tror jag någonstans. Ja, kolla här så ska vi titta. Jäkligt snyggt alltså. Titta här så man ser här. 1000 to 120 point memory bonus feature. Det var inte mycket. Var det Balls som släppte det där? Ja, Balls släppte. Ja. Det är precis. Bailey heter Bailey. Ja. Och den kom ju ut i en upplaga på 17 000 ex. Så den kom ut i en väldigt stor upplaga det här spelet. Jag för mig att Sverige blev väl tillgängliga ganska mycket. Eller många utav de här flipperspelen med tanke på hur litet land vi är. Ja, för att det var väldigt populärt. Ja, det är många som har det här i Sverige. Så att det finns ett antal. Och vi har ju han som går med cowboyhatt. Vad heter han? Kissamlaren. Nej, inte Vassfjord. Den andra som lagar flipperspel. Ja, Fredrik. Vi har ju känt varandra i många, många år. Han pimpar ju upp de här flipperspelen med LED-belysning och allt möjligt. Och skruvar och har sig. Jämtefors.
Ja, Vet otroligt duktig och Ja. han håller på. Otroligt trevlig också, alltid glad. Ja. Riktigt glad Kiss-fan. De brukar ha sån här egen Kiss-träff där de sitter och pratar Kiss-minnen och super. Och, Jag tror att det är det- super som är det viktiga där egentligen. Vi fick ju upp en kollega från Örebro och han var också sådär jätteglad, men kom upp till Norrland och var sådär jätteglad hela tiden. Jag blev misstänksam. Ja. Det här är ju svårmod och tungsintheter. Han är glad hela tiden. Jag vet inte, är han det verkligen? Jag blir lite skeptisk. Ja. Det enda som är lite roligt med det här spelet, det är ju det att den fick ju en stor diskussion i Tyskland. För att de fick ju ändra, för den kom ju med originalloggan. Första batchen till Tyskland. Då fick de ändra till de här andra. Och det ska vara en raritet att få tag på sådana glas. Ja, det- Jag har aldrig sett så. Nej, jag har inte inte heller heller sett sett, men nu när du säger det så Ja. måste det ju vara en riktig raritet att få tag i. Men som flipperspel så var det här ingen höjdare tycker jag. Nej, Den är lite beige. de är ju Lite beige. Det händer inte mycket och kulan har tendens att bara rinna rakt igenom tycker jag på den där. Jag har för mig till och med att det var på något ställe som kulan fastnade. Den Och sen låg det på här, ett ställe så man fick inte loss det, så man var tvungen att peta till det för att det skulle, då tiltar man hela spelet. Ja usch. Ja, Jag kan nästan tro att Microsoft var involverade i det där. Ja det kanske de var. Bubbel. Men den här är ju riktigt grym den här bilden här. Oj. Och Dynasty-bilden är så pass häftig tack vare att det här är ju hans tidiga dräkt. Ja. Vi tittar här. Spider. Ja. Den ser inte så jävla folieaktig ut i alla fall. Pärlor, det var ju Ja. som det var ju sådana små pärlor. Plus att han har Den hade ju, ju gått igenom med Paul, för Paul har ju pärlor där. ja, för han har ju skelett på ryggen under manteln ju, som man inte ser. Han körde den här 2 första konserterna på Ja, men Dynasty här med- uppe ser han du har ju lite. det. Här, titta, här uppe ser du. Ja, Ja, den händerna. klättrar upp där. Ja. Ja. Kolla. Ja. Titta. Oj. Så han använder den där Jag vet dräkten. inte om jag har sett den här bilden. Den var ju Jo, men den har du Jo. sett. Den är Jag jättevanlig. kanske har glömt det. Ja. Så jag Så kan vet det- inte varför han bytte dräkt efter 2 konserter. Hur många, eller var det 2 konserter Johan? Det var inte Ja, många, jag tror att alltså. det Ja, jag var vet de faktiskt 2 inte. första på Dynasty-turnén. Jag vet Precis. inte om det var någonting att den var obekväm eller att det höll inte ihop. Helt Det enkelt. officiella var att han tyckte den såg inte så bra ut på scen när ljuset träffade. Han ville ha mer folie. Han ville synas. Nej, men jag vet den där tyska varianten på pinballmaskin. Jag tror Ja. inte det är Z, utan jag tror bara det är vanliga S har jag sett någon gång. Okej. Så för de här Z kom ju väl lite senare. Var Ja, inte de det? kom senare. Det Ja. har du rätt Ja, i. Så att då var det nog bara vanliga S. Jag Ja. tror det är bara vanliga S. Men jag har inte sett någon sån överhuvudtaget. Så att är det någon som har en bild så får ni gärna lägga upp den i vår Let Me Know Encore-grupp. där så Ja, vi det kan hade varit ta häftigt den att se. och få faktiskt. se det där och få bekräftat att så är fallet. Men det är Men- en jävligt schysst bild det där alltså. Ja, Ja, det här är en bra. Häftigt. Men den ser ju, jag skulle gärna vilja äga en sån här flipper. Och de här flipprarna var ju Mm. väldigt prisvärda ett tag. Jag har för mig att man kunde få dem när Kiss inte var jättepoppis. Där för 90-tal. Ja, 15 till 20, 000 va? ja, 15 till Ja. 20 000 för en bra skick alltså. Ja. Och då, jag vet att jag fick en förfrågan en gång och jag tyckte det var mycket pengar, men det hade det ju inte varit. Jag hade haft råd, men Ja. Hur jag hade mycket haft vad problem ligger med de vad på fan idag skulle jag då? haft den? Ja, idag är de ju dyra. Det är väl, är det inte 30-40 i alla fall, minst. Lite mera. Ja, för mig att i slutet av 80-talet där såg en annons i Ja. Gula Tidningen om ett Kiss-flipperspel. Men jag kommer inte ihåg vad man begärde, men det är klart att tandvattnet rann, men jag hade ju inte de pengar eftersom då gick jag ju fortfarande i skolan. Så. Det är ju platsbrist det handlar om Ja, för dig. den tar ju mycket plats. Men det finns ju många som har den där, vet vi. Vi var ju hos han i Trollhättan, han hade en sån. Ja. Martin. Och cowboyen, han har ju ett antal, Fredrik, som han har reparerat. Och han restaurerade upp Jolles, trummisen Electric Boys. Jaha. Hans med LED-belysning så att de håller längre. För att man kan välja, antingen har du originalglödlamporna, de lyser inte lika effektfullt Nej. som LEDen som verkligen när det är mörkt Va- poppar ut. Och sånt Vad här. kostar den här 79 när den kom då? Är det någon som vet det? Det sa Bernt en gång i tiden. Jag har för mig att han var sugen på att köpa, att det var någonting.
Kan det ha varit 10 papp eller något sånt där Ja, på jag har den för mig att tiden? jag har hört någonting. Att det, låg Ja. Det är där ganska kring. mycket De var pengar. rätt- de Det är jävligt mycket dyra. pengar Det var på ju den mycket tiden. pengar på den tiden, absolut. Ja. Men, Det är 79. Det är Men var inte det 79. här till för så här arkadhallar och Ja. grejer? Det var väl inte Kret och Nej. Pleti som skulle Nej. de köpa Men- de De men- var här? inte privatpersoner. Nej, det är det jag menar. Jag har sett den på Carlos biljard ett tag, men och på biljardpalatset hade de också, för den var inte populär, den drog inte in några pengar. Men för jag spelade det här på, kommer du ihåg Alexander Lukas i Hötorget? Ja. Där de hade en. Där de sålde vitt i någon påse, kom jag. Oj. han var där i andra ärenden. Ja, han förstörde mitten när jag spelade Space Invaders, så bara viftade så den där jävla påsen flög iväg. Nej, för där var ju jag då och spelade på det här spelet. Ja. Fanns Och det var inte, enda det, anledningen fanns inte också. det här Ja, det på var enda Grönan? anledningen till att jag åkte dit. Det var ju för att spela på Kiss-flippret. Jag har för liksom. mig att den fanns på Grönan också. Ja, jag ett har- tag. Ja, det gjorde den. Ja, ja. Jag har, Men den drog inte tillräckligt med pengar, för Nej. den hade tendens att kulan... fast har du för skarp vinkel så sticker kulan iväg. Jaha, upp det på var en så jävla- manipulerat. Det är väl Ja, men om det- du är professionell eller inte. Ja, men det finns ett ställe i spelet där kulan lägger sig. Och där Ah. lägger den sig. Den kommer ingenstans. Då kan man tilta. Låser sig. Ja, då det blir är det en sån här tilt. död punkt som är helt värdelöst fy man fan. hamnar på. Usch, ja, det är inte bra. Det är inte bra. Nej, men det är Så ju lite en att, sorg att den här typen av arkadspel försvann, för det tyckte man ju var så himla häftigt när man var liten. Och då kunde ju en liten kiosk ha ett coolt arkadspel, Ja. men det dog bara rätt av. Och det tycker jag är lite synd. Ja, för det för när finns... man pratar med dagens ungdomar, i alla fall på de här breddgraderna, de vet ju knappt vad ett flipper är. Ja, det finns en stor importör utav flipperspel i Sverige, och det är väl söderut från Stockholm. Jag kommer inte exakt ihåg Men var finns det någon någonstans. marknad för det då? Det finns en marknad, men Okej. marknaden har blivit nu att den kommer hem istället. Folk vill ha hemma. Ja. Mm. Det är det. Många köper hem en sån där. Privatpersoner istället. Japp. Du köper hem och då är det jättesnygga flippers. Vi kommer ju komma till moderna Kiss-flippers så länge. Ja. Men i Trollhättan så var det ju flera som hade det här original-Kiss-flippret, och sen var det en som har haft de här moderna Mm. flipprarna. Mm. Och de är dyra. Det är dyrt, mycket pengar. Det är väl, jag gissar lågt från 80 till 100 beroende Det på finns ju en hundring va? vilken version du vill ha. Premium eller standard. För ett flipperspel. Det är ju helt Ja, crazy. men det är ju Kiss. Nu Daniel, tänk till här nu. Det är Kiss. Men då går vi till millenniumskiftet då. Och pixlar och multimedia. Det är 2000. Då har det ju hänt grejer. För på 80-talet Men- gjorde Kiss inga spel alls. Men det där är alltså var det enda som kom alltså? Ja, Där monopolet de gjorde, det är senare. det är senare. Det är 2000-talets sällskapsspel. okej. Så Ja. att ingenting, det här var det enda de gjorde ända fram till 2000-talet. Och då satsade man grymma pengar. Äntligen skulle de breaka och komma med någonting stort. Midnight Child eller vad heter Kommer- kommer ni ihåg vad det var? Psycho Psycho Circus. Circus Midnight Child. Nu ska vi se, nu försvann ni för mig här. Nu ska vi se, där är ni. Och så ska vi dela. Men var inte, vad heter det, flipperspelet i Playstation 1, var inte det före? Det kommer också, det Ja, just kommer. det. Det här kom först. Det har jag Ja. faktiskt med originalkartongen kvar. Har ni spelat det där? Ja, Det här, Det där, tror Psycho jag man kan Circus. hitta, det där kan man nog hitta som freeware online. Ja, det kan du hitta som Ja. freeware. Det för- Det Så är, att- det är nog ett av de sämsta dataspel jag spelat någon Nej, gång. du Ja, måste, men så är såg det- du inte fram till det här Är när det här riktigt skulle komma. så dåligt vet jag inte. Jo. Men, ja. Jo, Roger är rätt så rätt ute. Den är rätt så blek faktiskt. Så det, Ja, men det är ju inte total katastrof. Alltså, du kan Jo, ju gå det är bättre. den. det är Jaha. en jättedålig Quake-kopia. mm. Kommer ni ihåg ja. spelet Quake? Ja, Quake och Ja. Unreal Tournament Ja, körde så, man ju. ja, så att det här är en... Allting fanns ju där. Karaktärer hade de hade gjort de här serietidningarna och allting fanns där. Men det vart ju ingenting. Lådan Nej. såg ut så där, kommer jag ihåg, på framsidan. Mm. Det ser ju snyggt ut. Det är ju snyggt Ja. paketerat alltihop. Ja. Och bilderna kom ju mycket från serietidningen och sånt där. Och sen kom den här också till Sega Dreamcast. Mhm. Ja. Ja. Så de trodde ju så mycket på spelet fast- att den kom dit. Kändes inte den här väldigt frammanad, alltså att vi måste komma med det här nu, för det här var ju i samband med de här Psycho Circus-tidningarna. Ja.
Du tycker att det känns såna vibbar. Ska vi kolla på spelet hur det ser ut då? Men vänta, gå tillbaka en bild. Var det fel logga på den här? Jo, det var tyska. Ja, det var tyska logg. Det var det, okej. Ja, den släpps ju på alla markmarknader. Då kan det Vadå, vara har du anpassa. en videosnutt på det här? Ja, jag har en fin video här. Vill du se hur det Ja, då spelet ser får vi ut? se. Då? Om det är någonting du ska köpa. Den Då. värsta mardrömmen. Titta här nu. Oj, oj, oj. Ja, men så där såg de ju ut. Oj, ja, kolla. Doom. Ja, huvudlösa spindlar. Oj, oj. Ja, men problemet som man kan se direkt där är ju utrymmet. Du kan ju inte röra det. Alltså det kommer jag ihåg, det var trånga korridorer, små rum, så du kan ju liksom inte jobba med att undvika. Du liksom fastnar mot en vägg och sen kommer 100 spindlar. Då är det kört. Ja, så där såg det ut. Det var synd. Ja. Ja. Nej, jag tycker inte det var total katastrof, men det var ju inget toppspel. Men då måste jag fråga, var du en gamer på den här tiden? Nej, inte gamer, men Nej. det var ju häftigt att spela. Jag spelade ju Unreal Tournament och Quake online. Det var ju bara häftigt. Då hade du lagt det här spelet åt sidan efter Ja, 2 minuter. det gjorde jag ju ganska fort. Men det kunde vara ännu sämre. Om jag säger så här, jag köpte den här och var så himla glad att äntligen kommer Kiss. Och då var problemet för det första, det hade ju direkt en patch. Det var ju patcher man fick ladda ner för att rätta till felen på spelet som de hade upptäckt efter releasen. Och det hjälpte ju inte, för det var ju buggigt. Så att den patchades upp ett antal gånger och vart väl rätt så bra. Men det roliga är att den sålde i alla fall otroliga 42 000 ex på PC och 34 500 ex på Dreamcast i USA. Ja, det var ju ändå. Det var i USA de har haft statistik där. Och det finns en Collector's Edition med affisch och serietidning. Oj. Den har inte jag sett. Ja, men det jag tyckte var lite kul, men det var ju bara för att man var Kiss-fan, det var att när du tittar på omgivningen, då kunde det stå små meddelanden. Demon, Alive. Det var lite, jag var lite kul. Men det var inget bra spel. Det blev inget bättre spel av det, men som Kiss-fan var det lite roligt. Det kom ju någon tidning en gång i tiden också, en amerikansk tidning så här, med inplastad där det var en demo på den här på en skiva var det på den här deras egna Psycho Circus-tidning? Nej, det var inte det, utan det var någon typ gaming-tidning. Jag får mig att Gene var på omslaget. Ja, och så den tidningen har jag någonstans. Är jag ute och cyklar nu? Det var eller? Johan var nej. Ta fram den. Ja. Johan har Ja, då har jag rätt, eller hur? Var det inte en demo? Ja, men på den tiden fanns det, då får du tänka på att internet var ju väldigt, det var inte så snabbt som det är idag. Att det går att ladda ner en pdf på 200 megabyte och du tänker inte på då hade det varit jävla dystert om man säger så. Ja. Så att då fick man ju de här demoskivor. Det var ju därför man köpte såna här PC-spelstidningar för att man fick demos och kolla på spelen. Fast på den här skivan så var det bara den här. Det var inte någon uppblandning med andra saker utan var bara den här. Och så kunde man spela typ så här typ 5 minuter eller någonting. Ja, det kanske var hela spelet, bara att de blockade. Och så är det säkert någon som hackade hela skivan. Så kan det ju vara. Så kan man spela hela skivan. Så. Men då tänker det kom väl ingenting annat? Jo då, det kom någonting som hette Kiss Immortals. Vad var det? Det kommer inte jag ihåg. Det har jag spelat faktiskt. Har du en bild på det så ska jag se om jag känner igen där. Titta, det här är spännande det här när det blir alldeles frågetecken på er. Ja, fast vi har varit med ganska bra i matchen hela vägen. Ja, hittills har det gått, men det kommer nog bli mer frågetecken på er här snart. Då ska vi då går vi till Kiss Immortals här nu då. Scrollar vi ner här. Då såg det ut så här. Har aldrig sett. Den kom och den fanns då på interaktiva 3D-hemsidor. Ganska rolig bild. Då gjorde man olika episoder och det var Kiss. Och det var... Ja, hur ska vi säga? Det kom ju i episod. Det kom ju som ett avsnitt man kunde spela av. Du måste följa en viss tidslinje för att spela det. Så att det är ungefär som du har sån här skräckspel idag som ser mycket snyggare ut. Där du följer
väldigt tydlig linje så dör du om du gör fel val eller något sånt här. Det var ingenting speciellt på det sättet. Det var det som var tråkiga. Men den släpptes ju sen som ett spel och här ser ni att det står episod 1. För de hade ju flera här och man kunde följa deras rock'n'roll-äventyr. Och det står här att det är Immortals The Voice, det var riktiga röster. Gene Simmons, Paul Stanley. Så de satsade stort på det här. Men jag kommer ihåg att jag har spelat de första 2 delarna och sen tappade jag intresset och jag kommer inte ihåg om det kom kanske bara 4 delar eller något sånt där. För det var segt som fan. Ja, men lite rolig bild, det är ju rätt instrument och sådär. Ja. Men vad har de gjort med loggan? Den är lite annorlunda. Ja, men det känns ju som 96-97-loggan de körde på Reunion. Ace är inte klok ut på den där bilden. Men det är ju en science fiction rock'n'roll-äventyr. Okej. Det är ungefär som Scooby-Doo och liknande. Sånt där, det fast finns är lite ingen, rock'n'roll-världen det finns då. ingen videosnutt. Look at the boots! Look at the boots! Look at the boots! He has. It's like the prophecies has. Surrender your weapons at once. You are violating Imperial mandate. Is that your final response? No. I got your final response right here. That witch! Baby, why don't you put that toy away? I got something else you can play with, all right? Oh, man. I hate waking up in a wet spot. I hate male groupies. We're supposed to be demigods, right? Of course. There could be no doubt. Well, then why is our temple in a stinking sewer? For that we are most sorry. I saw that on Ninja Gophers. No nitro. All we've got with us is music. Wiggling. Väldigt ful design, fast på den tiden tyckte man att det såg bra ut. Man tyckte det var jättehäftigt. Idag skulle vi säga, fy fan, jag har det går inte att aldrig sett det spela. här någon gång. Du har aldrig sett Kiss Immortals? Inte jag heller, tror jag. Nej, det får ni söka upp och försöka spela. Nej, och sen komma med recension. Men det är som det står i manus, det är nästan bortglömt idag det där. Och det kan man säga. Hur mycket sålde de där då? Vet du det? Det har jag inga uppgifter på, tyvärr. Okay. För det där var ju mycket streaming, att du streamade på hemsidan då och spelade. Och jag kommer ihåg att det var... Vadå, på Kiss Online eller vadå? Vilken hemsida? Antingen var det här de som hade gjort spelet, deras egen. Inte, jag kommer inte ihåg om det var på Kiss, jag kommer inte ihåg, men någonstans har jag spelat i alla fall. Men samtidigt vid den här perioden, millenniumskiftet, då kom ju det som Johan pratade om. Ja, det har jag. Det känner man ju igen. Kiss Pinball. Ja. Det var ju inne att göra så här pinballs, om ni kommer ihåg. Det breakade. Det var en svensk som gjorde en klassiker. Och Pinball Dreams var ju grymt några år tidigare. Ja, och det var ju en svensk som hade gjort den, Pinball Dreams. Och så har det kommit, och alla de här baseras ju på den typen av spel. För att de hittade ju det rätta och så har man gjort samma saker. Men det här är också PS, ett officiellt. Vad sa du? Låg den där som PS-spel, va? Det här är PS-varianten, men den kom som PlayStation-spel också. Oj, vilken det är dålig det jag bild. menar. Jag har ett annat omslag än det där. Har du ett annat omslag? Ja. Jag är i akten där också. Men du, omslaget innan var ju lite intressant. Där man har vävt in lite osminkade Kiss. Revenge. Var kul. Det såg du på en gång. Äntligen. En hyllning det måste vara ett Revenge. Ja. Men det var ett budgetspel från Take-Two som det hette då.
Och det fanns 2 bord baserade på Psycho Circus-temat då. Så att det var mycket det här att man satsade mycket på såna här grejer. För att det var väl det de hade fått då med 3D hit och 3D dit och sånt här. Så att det var... Så att har ni spelat dem där? Ja. Ja. Ja, vad trevligt att höra. För att, men det fanns ju bättre flipper än de här egentligen. Det gjorde ju det. Ja, tyvärr. Tyvärr det. Så är det ju alltid. Fast så. det var lite kul att spela det där tyckte jag. Ja, på men PS, alltså Playstation. Ja, men flipper är ju roligt. Ja. Det är enkelt. Du behöver inte kunna så mycket. Du ska vara fingerfärdig egentligen. Och lära dig att sikta. Men då går vi över till nästa då. 2000-talets sällskapsspel som du frågade efter. Förut, Roger. Då kommer ju den här. Kissopoly. Och det är ju inte Monopol. Nej, det är inte det. Jo, är det Monopol? Ja, det är det. Nej, det heter ju Kissopoly. Ja, fast de har ju bytt ut alla grejerna. Men är det andra grejer där på rutorna då? Det är andra grejer. Det är ju albumen. Du har inte gått i fängelse och de här grejerna. Du ser ju här nu, om vi tittar. World Domination Tour har du där. Ja, ser du. Reunion-turnén. Ska vi se här. Sold Out Show heter det. Standing in line. Då får du... Showen då står det där var att gå i fängelse. Då måste här måste det väl vara den bästa rutorna. Då är det faktiskt, om vi tittar här uppe, Kiss Pinball Machine. Den är dyr. Den var dyr. All Access Pass. Och original comicboken. Och dockorna. Det är det dyraste gatan här. Det är fina grejer. Det är roligt. Det här spelet har jag faktiskt. Fast det stämmer ju inte med den rutan i högra hörnet. Eller vänstra hörnet. En bild på Gene och Free Money, det kommer ju aldrig hända. Så tycker du att det är ljug på den här? Ja, det är ju riktigt ljug på den där. Ja. Och så här kan vi ju se hur de har rankat skivorna här också. Så att det kände är högt rankad. Oj. Och sen kommer Christine 16, Bet. Här har du backstage-pass man ska ta. Då kommer det så här, Gene har tagit skon från dig eller något sånt här. I was made, Love Gun, Calling Dr. Love. Konstigt, den ska vara med. Så har du, det är solalbumen som är istället för järnvägsstationerna då. Men en fråga då, är det med någonting från osminkade eran på det här eller har de skippat det? Vi ska kolla, jag tror inte... Nej, jag tror inte heller nej, det är ingenting. Det är typiskt, Ja, men det här är ju gjort för oss. Det här är ju jättehäftigt ju. Ja, men det ska ju Lick It Up och grejer. Animalize, de måste ju vara med. Har ni spelat det här? Nej, det har jag inte gjort. Inte? Har du det? Jag har det här till och med. Men har du spelat det någon gång? Ja, jag har spelat det med mina söner. Har söner. du fått någon annan? Ja, du fick tvinga dem. Ja. Frugan var med också på hur den ser tiden. gubban ut då? Är det kommer inte jag ihåg, men det är någon slags... Här uppe. Ligger där uppe. Ja, det är några figurer kommer jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. Det ser ut som något... Det ser ut som en sko. När man uppgraderar så är det platinumskivor och guldskivor och grejer och sånt här. Ja, det kanske var skorna från Kissgubbarna. Det hade varit en bra grej. Det kan det vara. Ja. Men den är jäkligt snygg tycker jag. Ja, det är det ju faktiskt. Ja, så att den där, det är en guldskatt jag har. När kom det här säger du? För jag ser de här symbolerna. Är det här en av de första gångerna de använder de här den ikonerna? kom 2003. Första versionen av Monopolklonen. Ganska och den kom i rätt så stora upplagor. Den kom i en ny upplaga 2005 och till och med 2012 kom en sista upplaga på den här. Men det här var väl 2003 World Domination Tour va? Den är ju med här. Var inte det 2004? Nej, 2003. Det var ju P.D. Chris sista. Rock the Nation hette ju 2004. Den är med här. Här är de stora turnéerna. World Domination Tour. Det var väl när de spelade tillsammans med Aerosmith va? Ja, det stämmer. Ja. Så att ni ser ju här. Kort turné. Här har du så här som band vill ha. Guldticket. Front row tickets. Vad sa du Johan? De har förband Kiss. 2003. Här har ni en reklam som någon har lagt upp för spelet. Ja, det är men här ser vi ju. Det är ju hjälmen här. Det är dojan. Ja, gitarren. Moneybaggen. Brandhjälm. Basen och Kiss Army-loggan. Ja.
Så den där har bra. jag. Så att Så vill bra man pjäs, spela den så har jag den faktiskt. Så att då kan man njuta ut av den här. Vi kan Men ta hörni, det- vi ska spela ett parti när vi träffas. Ja, det var det jag ska ska säga. Så kör vi live samtidigt. Ja, vi kan livesändning av ett... Ja, men vilken grej. Det måste vi göra. Ja, men det var kanske en bra idé. Ja. Det skulle man kunna rigga upp live Great minds faktiskt. think alike. Och jag har mickar och grejer så att det var en bra idé. Ja. Det var ju roligt, det skulle vi kunna göra faktiskt. Och sen dricker vi öl och blir odrägliga samtidigt. Då. Så att det här var det första spelet. Och då går vi till nästa spel då. Som hette Got to Choose. Oj. Nu har jag jättedåligt med bilder på den här jäkeln. Är det någon Det var en liten frågesport bild. eller? Här har du, det är card game. Ja, det har jag faktiskt. Vänta. Ett strategiskt kortspel. Har du det här Johan? Ja, han har det tydligen. Då kan han få visa lite större bilder. För då är det 2006 kom det här. Tyvärr så är det oöppnat. Oj, ja, det går. Kan du inte öppna för Men kan vi våra ha en skull? öppning live i sändningen? Ja, kom igen nu. Måste kolla. Är det krympplast så ska du alltid öppna. Måste kolla hur mycket. Nej, titta nu. Nej, tvingade du honom att öppna? Jävla Nej. Roger. Jaha. Då sätter vi på storfönstret här. så Nu vi blir det ser. intressant. Här. Oj. Unboxing. Nu är det, Vad nu är det för stort. typ av frågor? För det fanns väldigt... För det står att det är strategiskt kortspel. Ta av med de här jävla... Jaha, nu vart det seriöst här. Ska vi se. Det är jävla tjat. Och alla frågor heter Sure Know Something. Och så Men är ställ det några frågor. olika Får vi höra. poäng på dem. Oj. Vi kan ta här till Nu exempel. ska jag ta Roger. Okay. Who got Kiss a deal with Casablanca Records within 2 weeks of discovering them Bill playing O'Coin. of Hotel Diplomat? Ja, det var Bill enkelt. O'Coin. Ja, men jag var snabbast. Det kunde Gene jag, tror jag. Simmons var rätt svar. Va? Nej, du ljuger han Nej. här nu. Bill O'Coin. Ja. Hur såg kortet ut om du visar för kameran? Det ser ut. Fram och Det där baksidan. är Okej. själva Ja, men titta, det är ju samma Det är ju bild. samma bild som på det där första spelet. Ja, mamma. första spel. Och sen är det Dynasty-bilden på baksidorna på alla kort. Fan att jag fick öppna det här, Roger. Tänk om det här... Nu gick han ner 500 spänn. Vi kan... Den är faktiskt väldigt vanlig på nätet. Jaha, det här är en sån här ja. typisk 2000, den kom 2006. Alla grejer som kom på 2000-talet är... Men nu får du ju Du är en titta på loser. alla snygga bilder som är Du med. är en loser när man Ja, tror att men det kommer ta sånt 2 här. frågor till. Okej. så- Titta, nu vart Daniel alldeles till sig. Who founded the Kiss Army in order to protest in Indiana radio station that refused to play Kiss Ja, music? Roger får ta. Vad hette han nu? Bill... Inte Sharky. Jo, det var väl han. Inte Shark. Nej, vad hette Starkey. han? Starkey. Bill Starkey. Bill Starkey. Bra Ja, där. då ska vi se, Ja, då ska vi ta november någon 75. riktigt, Det var ju lättare. Det där var ju svår. lättare. Den där kan man ju ha med på frågestunden istället, för det var mycket lättare frågor. Ja, det var inte Peter Chris solofrågor hela tiden. Fy fan. Ja, men här har vi en... Nej, fan den var ju lätt förresten. Jaha. Nu är det för lätt till och med här. Där. Ja, 3 poäng, vad fan, det kan ju till och med... Så du har haft den inplastad ända sedan 2006? Ja, jag trodde det var där. typ kort, alltså vanliga spelkort. Ja, nej, det finns den där tradingkort också. Men den där har vi ju tagit, det är ju dumt då. Ja, men den Här här har vi den här ytterligare ett avsnitt. den här kan vi Vi ta. spelar det där spelet tillsammans. What town honored Kiss with a key to the city as well Cadillac. as parade Cadillac. down Kiss Cadillac. Boulevard? Det kan ju Vilken delstat ligger Cadillac i, Roger? Michigan. Ja, det var bra. Ja, det är Michigan. Michigan. Ja, nej, men som sagt var det där kan vi... Roger vann igen, den jäveln. Ja, Jag har ju en sån De här... där frågorna var nästan för enkla. ja, men det finns svårare. Här är ju en vanlig kortlek. Ja, det där är beige. Det är beige. från Kiss Cruise. Ja, det där är sånt här nytt. Den är modernt inplastad, jag tänker inte öppna Jo, den. Alltså, du öppna den. tycker Jag vill inte se öppna den den? nu. Nu vill vi se det. Du har tvingat mig att öppna den här nu. Kommer jag inte kunna sova på hela helgen. Nej, det är hela Jävla helgen. Roger. Ja, nej, men så såg Men de det ut. var trevligt. Tack Johan att du bjöd att vi fick se lite vad Ja, det men var jag tycker för vi kan någonting. spela det där när vi träffas den där Absolut, jag gången. kan vara med med det. Det Då har vi- är inte så Då har vi svårt Men- heller. två avsnitt. Titta Ja. på det här nu istället. Det här är ju ett grymt spel.
Checkerset. Det är ju damspel det där. Ja, Checkers det har är inte jag klassiskt så spelat. här damspel. Alltså det har inte jag spelat mycket checkers. När kom det där spelet? Det kom 2006. Fan, det ser ju skitgammalt Ja. ut. Förlåt. Det står här att det ska ha kommit till plåtask också, men jag har bara hittat bilder med vanlig kartong. Och då hittade jag den här och så hittade jag den här. Och det här tror jag är baksidan till den där. Eftersom streckkoden finns här. Ja, precis. Och ni ser att det är en officiell Kiss Online-produkt och alltihopa. Gjord i Kina, så det är inte någon kvalitet. Nej. Men jag tänkte, är det inte någon plåt alltså innanför kartongen? Kan det vara kan det inte vara så det är bara då? papp ovan som är dragen över plåten, så när man drar ut den så kan det faktiskt vara. Ja, det kan det ha varit. Ja, det kan För det att ha skydda varit. själva spel. Du menar som ungefär som de här DVD som kom i slipcase. Steelbox Slipcase som man kallar det för, slipcase. För att kunna ta extra bra betalt. Ja. Är det här någonting ni har spelat? Nej, jag har inte spelat är det någon som äger den överhuvudtaget. Nej, jag äger inte, men jag har för mig typ att jag 2 varit gånger. erbjuden att köpa det för flera år sedan. Men hur mycket då för? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det var väl inte något jättemycket, men det var väl inte något större intresse. Det påminner lite ut den här skivan som kom. You wanted the best. Ja, lite om det, men Just Peter det. Criss är ju helt fel ute här. Alltså, det är inte... Han var lite drogad. De här själva spelpjäserna ser ut som såna här jättebilliga. Nej, men som man använde på curling. Ja, det där. Så stenarna man skickar det iväg. samma. Det här är ju snyggt att det står officiell produkt. Vad säger Johan? Det tecknade med gubbarna, det är ju samma som på de här. Ja, det är det, ja. Så Ja. det är häftigt. Ja. Men då går vi till nästa stora släpp då, som är riktigt stort. Det är Kiss DVD Board Game. Interaktivt spel med klipp och frågor. Oj. Då har du en DVD-spelare samtidigt som du spelar då på en så kallad spelplan. Kolla! Oj. Inte den där var bättre. Nej, det var så jävla dåliga bilder på vissa utav de här. Som ni ser här. Är det där på tvn alltså? Ja, det ska jag tro. Nej, det där är att du får med ett board. Här ser du vad paketet innehåller. Oj. Du får med ett spelbord, men du har en DVD-skiva så att det kommer så här interaktiva klipp. Och jag tror att den här är från videon. Actual show. Screenshot, och då väljer, då lär man ju sig det för de frågorna efter ett tag tyvärr. Så att det blir ju väldigt tråkigt. Jag skulle ha svarat B på den där. Så du har svarat B på frågan här nu. Men det är ju Love Gun där. Ja, det får jag inte göra. Men så att det här har jag aldrig sett. Har ni sett det här? Ja, det där har faktiskt varit ute på Tradera några gånger genom åren. Faktiskt. För runt 200-300 spänn. Det ska jag nästan köpa för 200-300 spänn. Ja, så du tyckte det såg spännande ut det här? Ja, det kan man ju köra. Det värsta är att jag har ingen DVD-spelare längre. Va? Jag har ju min PlayStation så den kan spela DVD. Men har du ingen Blu-ray-spelare heller då? Ja, det är min PlayStation som har det, Blu-ray. Ja, men då kommer du ju undan med Ja, så DVD. kommer jag undan. Men jag har ingen äkta Men det skulle vara DVD-spelare. intressant att veta vad det var på DVDn, om det var konsertklipp eller... Det står här att det ska vara interaktivt med spel och klipp. Och spelklipp, så att jag misstänker att det kan vara... För det här hade man ju kunnat göra på en kort, men de kanske visar en liten livesekvens. Så att jag har ingen aning, så att vi får väl lägga ut där om det är någon som har erfarenheter utav de här spelen och sånt här. Kan vi det ser kul ut. Det där DVD-spelet, ska du söka reda på det nu, Daniel? Eftersom du varit lite temp på det där. Ska du börja söka efter det? Det var inte så dyrt, enligt Johan i alla fall. Nej, men alltså det vore lite kul tror jag. Men det är lite gammaldags, man ska sitta och spela framför en tv-apparat och sånt men där. jag gillar det. Jag har en fet tv så att den kom 2008. Det är ju inte så länge sedan, men det känns väldigt passé egentligen. Väldigt fort. Det var ju många spelen där jag minns att en del köpte några spel man hade knappar och satt man och spelade på tvn. Jag minns inte vad det hette. Men det var jättepoppis på fester ett par år. Så det var ju det där interaktiva med tv som gällde. Menar du de här som fanns på PlayStation? Jag tror att det kan ha varit det. Quiz. Det var något quizfrågor. Med en kontroll med 3 knappar och en stor buss högst upp. Ja, det var roligt. Det var kul ett par år. Det var roligt.
Och så fick man diss utav den här jävla spelkaraktären där också. Åh, vad dålig du var nu. Ska du vara så här dålig? Ska du verkligen vara med? Det kom det här också, det här med vill du bli miljonär eller vad heter det? Ja, vem vill bli miljonär? Ja, det har jag också precis. Så att det var väldigt populärt ett tag att göra så här interaktiva DVD-er. Ja. Så att det var ju samma när CD-skivan kom till spelvärlden. Då såg man inte spelet så att CD:n var bara media. Nej, då skulle man bara helt plötsligt göra så här interaktiva spel som var jättetråkiga. Man går in i en bar och så ska du se på en jättelång filmsekvens. Sen ska du vara snabb och skjuta. Och de baseras ju på ett spel, om ni kommer ihåg den här gamla hedliga. Man springer i en borg och en riddare, tecknad. Jaha, Dragon's Lair? Är det ja. Oj, Man drar i lina. Det var en lång referens. Ja. Du ska bara det var snyggast, men det gick ju inte att spela. Nej, för det var ju att trycka på rätt tidpunkt och dra spaken åt rätt håll. Det var ju inget interaktivt förhuvudtaget. Det var ju så jävla mekaniskt. Det var snyggt som matta. Ja. Och sen gjorde de ju en rymdvariant på den också. Another World, kan det vara det? Nej, jag minns inte vad den hette. Ja, du är någon sån här superhjälte och jättetöntig. Han är mer som den här jävla svenskan. Jaha, det är inte det. Ja. Nej, som vad heter han? Kenny Starfighter typ ungefär. Och ska rädda någonting och går bara åt helvete för han är totalt pajig och dum och sånt där. Men nu går vi till ett spel som är väldigt viktigt för Kiss historia här nu. Så nu ska vi se. Då går vi tillbaka. Så får ni... Då heter spelet... Det är det här. Drinking Dice Game. Det där känner jag igen, det har jag sett. Och det är ju samma grejer här igen. Ja. Och tärning, titta på tärning. Oj, snygga. Ja. Men, och det är en officiell produkt. Den enda som dricker mycket det är Ace i det där gänget när de har varit gamla. Varför släpper man ett spel med det här för egentligen? Det är så värdelöst. Och så ser det ut så, vänta, där ska vi se. Den här bilden kanske var lite bättre. Så kan vi se. Så se, då är det olika grejer på det man kan göra. Lick it up finns det på Paul Stanley här. Ja, men då är det bra. Take a swig. SVG. Sen står det take a drink och grejer och sånt här. Kök, ja. Om man tänker efter som Gina har sagt i alla tider, de vill ju inte sälja liksom cigaretter och allt där. Fast egentligen, alltså drinking, alltså det kan ju vara vatten, det kan vara saft, det kan vara läsk. Så att egentligen är det ingenting som säger att det här är alkohol. Nej, det står ju från 13 år. Tänk alla spritgrejer de har släppt och det. Så är det ju. Ja. Nej, bara tjänar sig en slant så skiter han ju i vad det är. Ja. Men det är en officiell produkt som ni ser. Loggan finns här och allt. Men om det är det tärningarna? Det här är tärningarna. De ska man ju gärna ha. De här sidorna finns på tärningen. De är fina. Och då kan en vara Ace, han ska bli fullast då. Och så rätt färger på dem förutom Ace. Då står det här, then shout it out loud. Då ska man skrika. Vad står det här då? Flash your tongue. Alltså, jag tycker det där ser ju jätteroligt ut. Och sånt. Ja, det här skulle också kunna vara live. Sing a kiss. Vi har ju flera avsnitt nu, Mark, om du bara fixar fram de här spelen. Vad är det här för något då? Slowly? Vad ska man göra slowly för någonting? Dricka långsamt. Ja. Aha, okay. Rapidly är ju snabbt, den bredvid. Ja, det skulle vara ett häftigt om det var 6 tärningar eller sånt här. Lick it up och make a taste och sånt här och allt möjligt. Och herregud, ja. Men jag ska försöka få tag i det där innan november. Okej. Ja. Men sen kommer nästa spel här då. Det är också ett stort spel. Nej, Roger vill vara kvar här på vad står uppe i vänstra hörnet? For 2 or more players. Du måste vara fler. 18 and high up. Okay. Det är ju tragiskt om man är ensam och sitter och spelar här. Ja, då kan du ju köra alla tärningar. Men då har de ju satt en 18-årsgräns. Då är det ju alkohol de pratar om. Ja, det är klart. Det är klart. Men då går vi till det här som är för de som tycker om TV4s bingoprogram. För det har Kiss också satsat på. Ja, det där har jag också sett. Kiss Bingo. Officiell produkt. Fan, det måste jag också ha.
Ni ser ju vad häftigt. Titta på den här påsen. Omslaget är ju grymt snyggt. Ja, det är så. Det där kan man ha på t-shirt med bingotext. Ja, men de har ju det där på omslaget. Det var den officiella tröjan på Reunion Tour. Jajamensan, sån man har haft en gång. Men jag skulle gärna vilja ha med texten bingo faktiskt under. Ja, du vet du vad trycka nästa... det. Vi pratar med Johan Flygare. Vi vill ha... Det här ska man kunna göra en Let Me Know t-shirt på. Och så står det bingo under. Det här är ju riktigt trevligt. Glöm inte att du ska fixa en med Revenge-loggan med tyska. Ja, nu var du snabb här igen. Jag har idéer här, Men det här ser väl häftigt ut? Ja, absolut. Är det något ni skulle är sugna på? Det där ska vara något reklamblad som ska ha delats ut, eller så är det baksidan. Det här är nog baksidan som det är streckkod. Tyvärr jättedålig bild på den. Bingo i sig är ju inte det här bilden. Nej, jag tänkte precis säga det. Bingo är inte min melodi. Det är ju dötråkigt. Men... Nej, hur kan du säga så? Du måste göra någonting annat samtidigt. Det här, bara spela Kiss, få skrika Kiss är ju häftigt. Ja. Frågan är hur stor kartongen är. Är det som, som ett spelkort? Sen har jag med ett spel som jag inte har bild på här. Jaha. Och nu ska vi fråga Roger här nu. Det är Roger som kom med infon här. Kiss Yatzy. Du hade först Kiss Game. Jaha. Att det ska vara ett kyssspel och karaoke och samma skulle spela. Det där var någon som har använt en vanlig pussmun som är det spelet. Det hittade jag till slut. Men Kiss Yatzy hittar inte jag. Du hade hittat den här att man skulle kunna ha tärningsbägarna formad som Gene Simmons The Demons huvud. Eller på Stanley Stövel. Och tärningarna har Kiss-symbol. Det borde ju finnas bilder på det. Ja. Och jag sökte. Det är kanske någon som äger det spelet som kan ta bilder och lägga upp Vi vet inte när det kom ut. Nej, vi har ingen aning. Nej, men det ska ha kommit ut. Och sånt här. Så att men då hoppar vi vidare då. Då kommer vi till nästa del här då. Då är det de moderna äran och den svenska offensiven första gången kommer här nu. Men då börjar vi med en klassiker. För de som inte har råd kanske har råd med den här då. Och då var den här superfina flippret. Kommer ni ihåg det här? Ja. Är det en sån här plast som man lägger på bordet? Ja, det är så här. Ja, man ger till barn. Ja. Fast inte den här ger man inte till barn. Här är lådan till dem. Det ser man använder samma jävla gubbar igen. Ja, ser du det. Jag hade den hell game of skill. Ja, det är skill på det här spelet. Och Electronic pinball. Det ser de här snurrar. De här är ju mekaniska. Ja. Klick, klick, klick och fy fan. Ja. Nej, den där ser det ser... Nej, jag vet, Johan vill ju ha det här. Ja, Johan har det här. Nej, det har jag inte. Jag brukar faktiskt inte se det där heller. Så det Varför är du sugen på det här då? Ja, jag vet inte, det är kartongen som ser bra ut. Alltså det är kartongen som du men jag vet att det finns, utan här spel, det är samma layout, bara att du byter bilderna så finns det ju både Formel 1, fotbollslag, alltihopa finns på Star Wars, allting finns på det här. Och det är samma upplägg, kulan rinner igenom jättefort. Ja. Och de här elektroniska räkneverken snurrar och sen slutar det funka efter ett tag. Ja, totalt värdelöst. Så är det ju. Så att det här kom 2011 och det är elektronisk bordsmodell för hemmet. Men om det här hade kommit 77 istället, då hade vi köpt det. Ja, då hade det varit häftigt. Då hade det varit dyrt samlarobjekt att hitta helt för fan. Rör inte den, säger alla då. Men sen kom ju det ett spel som ni vart förundrade när jag sa att det var svenskutvecklat. Game On Group gjorde ett spel och det enda jag har hittat som ska vara kopplat till det är det här. Det är en plåtask. Och då, ja, men det där har jag stött på några gånger faktiskt att folk har sålt. Bland annat och då ska det vara 1000 frågor på svenska och engelska. Och det var det startskottet för den extrema trivia-trenden i Sverige. Så den kom i den eran precis när det var. Men 2011, inte det lite sent egentligen för den stora trivia? Var inte det var tidigare. Ja, var inte de här kakorna man skulle samla, var inte det tidigare? Jo. Där jag aldrig har lyckats spela klart det spelet för man har tröttnat. Har ni spelat trivia? Det där, vad heter Trivial Pursuit? Ja. Pursuit. Jo, där man spelar. Har ni spelat klart det någon gång? Nej. Jo. Du har gjort det? Ja. Så här ser det ut det här.
Det var ju kul. Det är ju snygg ask. Ja. Men jag vet inte varför det är format så här egentligen. Att man inte gjorde fyrkantigt och sånt där. Det är väl att det ska se lite snyggt ut. Så verkar det gå någon som en filmremsa runt. Eller nej. Ja, Eller är det bild? Eller vad är det för? Är det ögon som tittar där? Eller vad är det för någon Men konst? fanns det 2 olika? Var det en jag tror på det här är engelska bak- och en... Ja, jag tror att det är fram- och baksida. Jag tror det är fram och bak. Okej. Eller det här är lock förresten. Ja, det kan inte vara baksidan. Nej, för det här om är du vänder locket. på den så borde den vara kanske är bakvänd. utgåvor då. Det är två olika utgåvor då. Kan det vara en med svenska frågor och en med engelska frågor? Vi ska se. Att det kom bara 2000. Ja, det kan det vara. En med svensk och vilken som är vilken vet jag inte. Men det är svenskt. Det var det första svenskutvecklade spelet skulle det vara. Men vem är det Men som har vilka gjort ligger de här bakom då? det? Ja. Det ska vara Game On Group. Game On On Group. Group. Det är svenskutvecklat av Game On Group. De skulle ju vara rätt intressant att prata med i ett avsnitt faktiskt. Det Bernt kan leta, eller Roger kan också leta fram dem. Ni älskar ju att leta. Ni får uppgift att leta så här tokiga personer. Men sen kom det ju då 2015 någonting riktigt vettigt. Flipper. Ja, moderna flipp. Titta! Det är ju på en helt annan grad. Men då är ju prislappen därefter också. Ja, såklart. Så ni ser ju, det är ju snyggt. Men är det samma bild där uppe som på originalet? Jag tror att den finns med lite olika bilder har jag för mig beroende på vilken upplaga du köper så ändras lite färger och grejer har jag för mig. Okej. Eller så blir det lite olika effekter. Ja, men jag tänker på själva kissbilden där uppe. Ja, du tänker på den. Men jag har för mig att det är någonting som händer på de där. Men det är Stern som är väldigt duktiga på att göra sånt här. Då ska den ha varit limiterad. Limited edition ska ha gjorts i 600x. Samt en premium och pro-modeller. Och det är modern maskin med LCD och ginhuvud som spottar bollar. Ser ni huvudet där? Bollar. Ja, där. Ja. Bollen kommer ut du där. ha, Roger. Och så här ser ni lite mer spelplanen här nu. Kolla. Det går ju inte att jämföra. Titta, du har en pål till och med Gura här uppe. Oj. Och sånt här. Det här är ju så snyggt. Men du har ju de här hedliga gamla. Ja, Ser ni? 79-grejerna ligger kvar där. Och du har ju lite här också. Att det här känner vi igen. Det är lite för att hylla det gamla. Och så är det lite Spinning Demon Disc för Forced Ball Return Action. Vad är den disken då? Någonstans finns det någon jävla disk som spinner fort som fan. Jag tror att det är där det står super så är det någon liten silverpil. Ja, där åker den upp. Då är det superbana där. Mycket pengar. Ja. Vad kostade det där? Sa du det? Det ska kosta från... Vad sa du? 80 till 100 lax? Jag har för mig att det var... För jag har hört det i en podd och då var den här killen... Det var den här 1, 2, 3, 4 musikpodden 1, 2, 3, 4. De har ju en Kiss-special då med han i Trollhättan i hans rum. Och så har de en kille som ställde ut där i Trollhättan ett flipperspel. Ni var ju inte där tyvärr. Nej. Och han är tokig i flipper och han samlar på de här dyra flipper. Och då har jag för mig att det var från 80 till 100 000 beroende på vilken edition du skulle ha. Okay. Det är ganska trevlig podd, den där musikpodden 1, 2, 3, 4. Ja, det enda som jag tycker är synd, för de har bra samtal, att de har inte lika så mycket tittare och lyssnare. Nej, men det behöver ju en bra podd kan jag få lyssnare, det är ju så. Men här har du stereo, 3-kanalig stereo, Hi-Fidelity Sound System. Oj. Och det är så mycket fint på den här alltså. Så men den är dyr, det är en dyr investering. Ja. Och här har vi då en... Titta, de gör ju... Det här är limited edition-modellen. Kolla på kabinettet, den är ju snygg alltså. Ja. Den skulle man vilja ha hemma. Ja, tack. Ja, tack. Men inte för 80 000. Nej. Det här limited är nog uppe på 100 tror jag. Ja, det lär det nog vara. Vad ska du betala för en sån här? Alltså 10 kanske jag skulle kunna ge. Ja, det beror ju på vad den är värd. 50 papp kanske. 10 ska jag kunna... 50 000 för ett flipperspel. Ja, du får ju garantera pengarna tillbaka för 50. Ja, men så är det ju. Men... Du får ju räkna, när får jag tillbaks pengarna? Det är men jag tänker mer så här, du köper för... Det var det jag menade, att det var olika färger på kabinetterna här. Ja, här är limited, premium och pro-varianten. Vilken är snyggast utav dem då? Ja, den med röd board är ju snyggt. Ja, det är lite rock'n'roll över den också då.
Ja, jag skulle inte tacka fin. nej till någon av dem för en billig peng. Jag skulle inte Jag klaga. vill ha. Det här skulle vara häftigt. För de gör ju, Stern gör ju alla de här rockflipprarna som finns nu för tiden med olika band. Och då byter man oftast bara här ytbanan här uppe. Men det här är jättelätt att byta och sen är innanmätet stort sett detsamma på allihopa. Men det är det här som man byter på dem då. För jag har hört, för att gaminggrannar besöker, det är en YouTube-kanal som heter Gaminggrannar. De är på besök hos de som tar in Stern-flipper till Sverige och då pratar de med de här hur det funkar och sånt här. Man kan hyra, du kan köpa och sånt här. Hyra, då äger du ju inte den och då får du ju vara rädd om den. Jag blev lite taggad så jag gick in på Stern Pinball just Jaha, nu. du varit lite sugen? Ja, då? och så kollade jag Kiss Pro. Den är ju sold out. Men då tänker jag ta Kiss Premium. Den är sold out. Ja, då är de såld ut. Och så kollade jag på Kiss Limited Edition. Sold out. Ja, tyvärr. Vad stod det för priser på dem? Stod det... Nej, de är inte kvar priserna utan det är bara Nej. not available. Utsåld. Och då tänker vi den Limited, då har man sålt ut 600 ex av dem. Alltså. Det är ju och grymt, de andra alltså. måste ju ha ännu större upplagor. Men frågan är, kommer de upp i samma upplaga som den gamla på 17 000? Det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Vad Ja, jag har sa du svårt att att Limited tänka. Edition var på 600? Vad säger att 600, de andra 600 kanske ex. ligger på 1000 då? 800, 1000? Ja, 2000 kanske, 2000 ex. Ja, då kommer det inte upp i det. Nej. Jag har svårt att Det är se max att... 10 000 För att den på kostar alla så, tre. för den kostar ju så pass mycket mer. Ja. Och flipper är ju bara för vissa nu för tiden, inte för... Så är det ju. Men de är snygga. Du ser att det är olika färger på kabinetten här på sidan också. Ja. Den blåa var jävligt snygg också. Man kanske ska försöka hitta en sån där. Nej, det ska man inte göra. Vi ska inte slösa bort pengar på något sånt där. Då går vi vidare här då. Då kom det ett Kiss-monopol då. Hasbro hade väl ringt och sagt till Kiss att det där ska väl ni göra på riktigt. Antingen Det kommer får vi göra ett monopol, Kiss-monopol och ni lägger ner ert egna eller så stämmer vi er. Det har jag faktiskt. Det hade han. Har du det, Johan? Ja. Har du spelat det? Nej, det är ingen som vill spela det med mig. Är den inplastad? Nej. Och jag hade inte tänkt öppna den. Nej, jag har faktiskt öppnat den. Nej, men jag köpte den på Ginsa så att jag tror inte att det är någon större samlarvärde. Nej, den är rätt så lätt att få tag på, både begagnad och ny också. Utan jag var så bara att nyfiken på att öppna upp och se på allting som var med i. Ja, men då är det ju Peter Criss trumset, mikrofon, Pauls gitarr, jeans. Yxbas, va? Men varför inte Ace Gura med? Då är det någon jävla högtalare eller något sånt där istället. Vi kan titta. Jag ska se. Ska vi titta på det? Jag har inga, det är rätt så dåliga bilder på de där tyvör. Ska se. Men Johan sitter ju live så han kan ju Johan visar vad som finns i monopolet där. För den kom 2016 så den är 10 år redan. Ja, men de gjorde ju så att de släppte ju till massor av band. Det var ju Queen minns jag hade något. Iron Maiden. Så att det var ju något sånt där de gjorde. Men de är snygga. Ja, det är yxbasen, eller det syns ju jättedåligt. Och så är det... Nej, men stoppa nära kameran då. Ja, håll den nära kameran. Du håller så långt ifrån. Hela vägen fram. Det där ser ut som Pauls. Oj, den var liten alltså. Ja, de säger ju det. Ta bara små. Och sen är det en mikrofon. Ja. Kan du sjunga i den? Ja, hallå. Ja. Och sen är det en... Ja, det är ju en Marshall Stack. Jag vet inte. Alltså det är Ace Frehley. Det är Marshall Stack. Ja. Och sen är det trumpinne. Trumsetet. Det måste ju vara Gene Simmons. Eller vad hette trummisen? Peter Criss var han. Är det Eric Carr? Och sen är det... Ja, men här är ju Ace Gura. Det är ju en Les Paul. Ja, fanns det en Ace Gura? Ja, vad bra. Vilka små grejer. Ja, det var små grejer. De såg större ut på bilden. Ja, sen var det ju inget roligt. Alltså det är ju bara gula plastbitar och röda plastbitar. Ja, men det är ju monopol. Ja. Och så vanliga tärningar. Fan, nu säljer jag skiten. Jag trodde det var vad var den dyraste grejen på den där då, på spelplan? Jag ska se. Om du tittar. På dyra gatan där. Och ge Gene Simmons pengar på den också. Har de bara konverterat den andra?
Gene Simmons Give Money som du sa inte stämde. Free money in your dreams. Vi ska se. Han är snäll, Gene. Jävlar, han var stor. Ja, här har en massa kort också. Ja, trevligt. Den där var stor, spelplanen. Ja, det är en klassisk spelplan. Fattas det en bit. Det är så här som är Vad är den dyraste gatan då? Vi ska se. Vi har I was made for loving you. Oj då. Ja, det var ju samma som på den andra, The va? Var det inte Demon, det? Go to jail. Jaha, det var... Du får... Ja, nu får man gå i finkan. Ja. Den var tillbaks igen nu. The Ja, du får inte rucka. Catman. Du får inte rucka på reglerna där överhuvudtaget. Tourbus. Dress to Oj. kill. Let me go rock and roll. Har de inte Bill O'Coins guldkort också med då? Nej. Det hade varit lite roligt. Bill O'Coin Carl. Men står det några priser? Jag skulle ju kunna ta med mig det här i november. Så Så det blir spelat en gång. Ja. Inget Heavens on Fire. Nej. Nej, det finns... Glöm det. Kiss är... Det ska vara smink och grejer. Nej, Ingenting nej, för nej. det. På Det är så pengarna tragiskt. så är det rock'n'roll over-loggan. Oj, Ja, vad det var snyggt. snygga Ja, det är pengar. coolt. Det var snygga Aj, pengar. aj, aj. Och så fick man en tygpåse. Oj, är det kisslogga på den också? Nej, det är bara... Nej, det var dåligt. Ja, nej, men det Ja. var inte roligare än så. Okej, då går vi vidare här då. Ja. Då kommer något spel som ni kommer säga allihopa. Det där har inte jag hört talas om överhuvudtaget. Det var nämligen så att 2017 så kom ett mobilspel från Sproing. Kommer ni ihåg det? Det här, tyvärr har jag ingen bättre bild på den där. Kiss Rock City. Ja. Det har jag spelat. Oj! Ja. Och då kunde man ha så här olika Oj. dress like Precis. you mean it. Och då hade man olika kläder. Och då skulle man ju spela för att låsa upp häftigare kläder med tiden. Ja. Nej, man köpte kläder. Ja. Man fick- Ja, men du kunde ju spela Ja. och låsa upp och så fick du pengar för turnéer och sånt här. Fast det ser ut som Det- Creatures-dräkten. Det hade man Ja, lite ja, på. men du kunde ju blanda. Det var ju massvis med. Ja, han har en jävligt rolig yxbas i varje fall. Ja. Yx åt alla håll Ja, på men det där. fanns ju varianter på de där. Mm. Men det roliga med det här spelet var ju att det tog ju så lång tid. Har du också spelat det? Jag har spelat det och jag la bort det efter. Det tog alldeles för lång tid. Jag tyckte det här såg snyggt ut och det började roligt och sen kom jaha, det är som en jävla Candy Crush. Man ska hålla på och larva sig i evigheter för att komma någonstans. Alltså. Ingenting för mig. Usch! Nej. Och det lades ner redan 2020 så det fick leva 3 år. Så någon större... Men den där fanns ju i Playbutiken att hämta. Alltså. Ja, den fanns det på Android och på iPhone. På Apple Precis, Store där. stämmer. Stor grej. Men 2022, då kom ju någonting riktigt stort. Då kom ju hyllningen till Kiss Ja, just det. on Tour till boardgamen. Det här är den nya varianten. Och den är lite häftigare. Det har jag också. Men, Ja, den har han också. Har du den, Johan? Fast han är inplastad. Ja, men Öppna behöver då. inte- Du är vi tyst, Roger. vi ser. Här är ju plektrumen. Fast Och jag undrar är- om det är är inte de tryckta på den där runda plattorna? Jag tror inte det Nej, lösa nej plektrum. det här är lösa plastbitar, ser du. Ja, det är det. Jävla Fan, då måste Roger. jag ha det där. Ja. Det är Du lugnt, ser, då Roger. Jag kan öppna den. Och så placerar man plektrumen här. Ja, men de där plekterna måste man ju ha i samlingen för fan. Ja, du vet, när du går så får du ett plektrum. Har du fullt set så har då har du vunnit spelet. Johan, kan du bara sälja plektrumen till mig? Ja, då. Ja, men du, vet du vad, Roger? Om Nej. du går in på Ginsa så kan du köpa hela spelet för 380 kronor. Då får du dem. Är det inte dyrare än så? Nej, det är inte dyrt. Det är inte så farligt. Du ser, här ser ni lite. Här Finns är, här är fortfarande. plektrumen. Ja, vi har bild här. Så vi Hur många ser. plektrum är det? Det är en bibba. Ja. Ja, men det är ju skitplektrum, Roger. Nu får du ta Nej, igen det det. står Hosta upp 380. Det står olika orter på dem. Jaså? Ja. Oj, oj. Det måste du ha. Det måste man ha. Ja, annars är det ingen Det står äkta. Los så Men, här. men den är ju snygg i alla fall, tycker jag. Vad sa du? Spelet. Stod det Ja, Los ja. Angeles? Men Las hur har du skrivit Vegas, det? Boston. Håll upp den så får jag se hur de ser ut på Roger, baksidan. det var 380 spänn. Gå och köp spelet. Ja, men jag vill ju se hur de ser ut. Alltså, där, titta. Ja, man ser väl. Vi får ta bort storbilden så kan vi få Ja, men, upp. jaha, är Du får ha är så det här. kisslogga med
Gör så med här, städer ha ena under. handen bakom och så gör du så här, för då Nej, stannar det går inte för fokus nu har jag där. plektrum med andra hand. Jaha, då. Det är lugnt. Jag har Ja, sett, men tack. jag kan ta bilder åt dig, Roger. Men Gör det. du ser ju här också plektrumen. Oj, vilken goodiebag. Ja. Roger. Fan, Ja, jag har det här öppnat är- 2 stycken grejer här ikväll. Fan. Är det Ja, något det är för bra. dig det där, Roger? 380 Absolut. kronor Roger för massa plektrum. Vad var det någonstans så billigt? Ginsa förstås. Ginsa, man kanske ska beställa det här. Let's get ready to play Kiss Tour. Move around the board, earn money, and visit the cities across the USA. Play all the concerts to win. Ride along with the band and be the first player to play in all 8 major cities. To set up the game, shuffle the tour and concert decks and place them to the side of the board. Next, take all the concert tokens and place them next to their matching cities. Finally, give each player a token tracker, $7,000 in Kiss bucks, and a tour bus to start your tour. The player who most recently listened to Kiss music goes first. With that, you're ready to rock. On your turn, roll the die and move along the board following the arrows on the spaces. You can spend $2,000 to re-roll the die. This can be done as many times as you can afford. If you reach an intersection, you can choose which road to take. When you stop moving, trigger the effect of whatever space you land on. If you land on an open road space, you'll draw a tour card, resolve its effects, and end your turn. If the tour card you drew has a hold icon, you can keep it and use it later in the game. If you land on a pit stop space, collect the amount of money shown. If you land on an airport space, you can travel to any city space on the board by paying half its value. Treat flying to the city as if you drove there normally. If you land on a city space, you can attempt to hold a concert. To hold a concert, you will need to pay the amount of money shown on the space to draw a concert card. Resolve the concert card's effects, and if you successfully held the concert, collect the city's concert token. If you revisit a city after collecting its concert token, collect the city's value in cash instead. Once a player manages to collect all 8 concert tokens, finish the current round. Afterwards, the player who has collected all 8 concert tokens wins. If there is a tie, the player who has the most money wins. Kiss Tour, the board game that rocks. Looking for more fun and games? Check out nmrbrands.com and visit @Aquarius_EMI on social media. Det såg lite roligt ut. 379 om jag ska vara riktigt korrekt. Så. Aha, Ja, oj, efter det det var här så. avsnittet så måste man beställa innan det kommer Titta. ut, för det kommer att ta slut blixtsnabbt där. Ja, men Du här- ser ju lådan. Hur snygg Här har, lådan vi, är. här har vi en bra bild på plektrumen. Aha. Ja, det är på den där ja. Ja, Ja. det har vi sett. Ja. Fan, har jag inte heller spelat. Nähä, det är ingen som vill Nej. spela med dig. Nej. Nej, det är Och det. det här var det sista spelet som har släppts i Kiss namn faktiskt. Mm. För då får vi komma ända fram till slutstriden, så det kallas i manus här, när Bergdahl och Linnaeus gör entré med sitt tolkning utav hur spel ska se ut. Och då är det ju den här. Och det är ju en riktigt snygg framsida. Det kommer vi ju inte ifrån. Det är just det. Men spelet är lite svårt, måste jag hålla med om. Vi har spelat och man har fått skämmas och grejer och sånt här. Så att det, man kan vissa Jag tyckte grejer. det var ganska lätt det där Titta, spelet. du har signerat. Ja, du hade ju tur med frågorna. Vi fick ju de svåra. lätta frågor då. Ja, tjena. Mm. Men det var det sista och det kom 2024 och det är ju 300 frågor, specialtärning, timglas. Det ska gå på tid egentligen. Vi hade ju fri tid. Finns Nej, men det man kan säga om det där spelet. Jag tror det kostar 59 kronor det där på Ginsa. Quizen. Ja, det är jättebilligt nu faktiskt. Ja. Nej, men alltså det är ju riktat mot fans det här. Alltså, du måste ju så ha är det det. ju. Det är ju, en vanlig Svensson har ju ingenting att Daniel, hämta. spela med din fru någon gång. Ja, tjena. Nej, det blir bara ett irritationsmoment. Det kommer inte bli något. Så att det där var faktiskt det som vi har i Kiss spelhistoria. Men nu när vi har pratat så mycket om spel, då
det som Framåt slår mig, då? jag funderar ju liksom, vad skulle ni vilja se på den här fronten? Finns det något område, då tänker jag både dataspel och board games, som ni verkligen skulle vilja se komma ut? Det är en svår fråga. Ja, för att vi kan ju komma till den punkten som heter framtiden då, där vi har då Kiss-avatarerna som kommer. Ja, det var det jag var inne på. Då finns ju alla möjligheter. Tyvärr kommer det väl komma så här simpla jävla mobilspel. Ja, men ett som du skulle tycka var kul alltså. Ja. Jag vet inte. Alltså en sak som jag tyckte var rolig när det kommer, det är ju passé nu. Det är ju någon typ av Kiss-variant på Guitar Hero. Någonting åt det hållet där du får... Men det fanns ju, och det har inte jag tagit upp eftersom det var inte riktigt... Det var ju bara tillägg till ett spel. Nej, men ett riktigt grymt gitarr åt det hållet där du får spela med i låtarna. Då får du både musiken och looken. Ja, men det kunde du göra på men den var det där. inte det här Guitar Hero, var det inte på Rock'n'Roll All Night att det var demoversionen på Jeans bas? Jo. Ja, de ska ha använt de här... Att det var inte de här officiella som kom på skivan, utan det var, de hade hittat någon annan. Men fanns det inte en yxbas som en sån här? Ja, den var skitdålig. Jaha. Så jag har ägt den. Men var det gick sönder på en gång. Då? Ja, det är en officiell bas. Nej, men alltså själva Guitar Hero. Kiss-delen. Bara som tillägg. Du kunde köpa massvis med låtar som tillägg. Både till Guitar Hero och Rockband. Och det som roliga var med Rockband, där kan du ju ändra karaktärerna. Det kunde du sen på Guitar Hero också. Och jag hade ju gjort ett eget Kiss i Rockband. Okej. Okay. Ja, så att de såg ut som Kiss-gubbar. Och så spelade man de där låtarna. Och det var riktigt roligt. För då, men grabbarna tyckte inte om... Och jag kommer ihåg när jag köpte... Var det AC/DC till Guitar Hero, den här med trumsetet och alltihopa. För Rockband hade ju hela kittet. Guitar Hero hade bara gitarren. Sen kom Guitar Hero med hela kittet också. Och då köpte jag den här AC/DC live. Och då är det hela jävla konserter. Och jag var envis, jag ska spela trummor. Ja. Ja, det var sista gången jag spelade trummor. Fy fan vad trött jag var efter det sen. Och sen hålla koll på allt det där. Ja, men jag tyckte det är svårt att kombinera, alltså vi är ju intresserade av musiken, hur du kombinerar det med ett spel, för det blir ju lätt bara sådana här frågesportspel, och det är ju trevligt, men jag menar det är ju ingen stor grej, så jag skulle tippa att det de kommer att releasa när det väl kommer, det är ju ungefär samma saker. Det kommer ett frågesportspel, det kommer en variant på ett känt spel, kanske inte Monopol men någonting annat, och det blir inget riktigt banbrytande kanske. Man skulle ju kunna göra det här spelet Hitster. Som finns. Det där skulle man kunna... Men där skulle jag då vilja hellre att istället för att bara använda Spotify, för att man kommer till en speciell tjänst där man har plockat ut gitarrsolon, man har plockat ut basgång, man har plockat ut trumspel, för då blir det... Du kan utmana dig kanske på en helt annan nivå. Men du, Marco, det var ju en briljant idé. Det skulle jag ju köpa direkt. Gud vad kul. Men vem ska man spela det med? Då måste man ju... men frugan kan ju välja den lätta frågan. Vad är Kiss största hit? Hon plockar alla jag har den här hårdrocksversionen av Hipster, men alla döttrarna och frugan gnäller på att kan vi inte köpa någon annan version? Det är inte roligt det här.
Ja, det där för hårdrocksversionen är jävligt tråkig faktiskt. Ja, jag tycker det är halvkul faktiskt. Men en fråga bara för att ta det här med Guitar Hero igen. Den här skivan som Kiss spelade in på nytt igen som... Japanska. Ja. Var inte den tänkt till någonting av det här? De var i samtal med Guitar Hero eller Rockband. Något utav dem och göra någonting sånt här. Men det gick aldrig hela vägen för att jag tror att det har samband med att göra att Guitar Hero Rockband drog ut lite. De var lite sena på bollen om man säger, som vanligt. Igen? Ja, för att det hade redan spelat ut sin roll. Det var på sista versen man spelade och idag hittar du ju inga sådana spel överhuvudtaget. Det är som du hade de här spelen som... var jävligt kul alltså. Det är kul spel. Man kunde speciellt om man... Jag hade ju en granne som var spelfanatiker på den sidan. Han hade ju Beatles-spelet. Okay. Och så säger du måste komma hit Marco, jag behöver en basist annars blir det tråkigt här. Så vi satt och spelade den där och tittade på och jag bara tyckte och sen vart det efter ett tag så det här låten är väl helt okej i alla fall. Ja, så det fanns ju låtar man tyckte om att spela, Octopus Garden och konstiga jävla grejer för det var roliga videos här till det och det var snyggt gjort och sånt här och så att jag har ju spelat men du måste ju ha en person som tycker att det är lika roligt. Ja. Det går inte att ha sådana som bara är med för skojs skull och sen misslyckas de eller de kan inte lägga ner energin och bli lika duktiga för då blir det inga poäng heller. Nej. Så att det blir ju till slut stod man ju där och jag kommer ihåg här när hans fru tyckte att vi var så roliga för vi står och posar där till slut. Framför stora tv man står så här och tror att man är någon jävla rockgubbe helt plötsligt. Och det där blir ju bara värre, desto fler öl du får i det, desto värre blir det ju också. Så är det ju. Men man spelar ju sämre desto fler öl man får i sig. Nej, du är jävligt bra upp till ett visst läge. Sen kommer den här 4:e, 5:e ölen, då blir det lite konstigt. Ja, det går åt fel håll istället. Så att jag har haft mycket roligt. Tyvärr är han borta, den killen. Ja, just det. Han dog, han fick magcancer tyvärr, Micke. Så att vi får tacka Micke för de åren vi fick med honom i alla fall. Eller jag fick med honom. Men åter till det som Daniel sa framtiden. Jag skulle faktiskt vilja ha ett brädspel med temat Phantom of the Park. Oj. Ja, men där har du ju ett tema egentligen, men det skulle man ju kunna göra som ett spel också, bygga vidare på och kämpa mot de här lurviga sakerna. Precis. Nej, man kan köra Fia med knuff. Deverock springer omkring där och håller på att knuffa ut. Nej, men det skulle vara rätt häftigt. Så jävligt snyggt låda. Design. Ja, men snygg design kan de ju fixa på mycket, men jag tror inte de kommer komma med så många nya idéer, utan det som säljer är ju ta en gammal idé och förpacka om den lite grann. Då kan du sälja. Risken är väl stor när avatarerna kommer att det kommer komma enklare mobilspel och sånt här som för mobilen. Spela avatarerna, se till att Paul lär sig flyga eller vad fan sånt, eller Jean ska spruta eld. Risken är när det är dags för avatarerna så kommer marknaden bombas med grejer. Ja, det är ju lite som när vi hade Psycho Circus. Du hade ju de här tidningarna, kommer ni ihåg det? De här serietidningen som kom i massor. Mycket serietidningar. Ja, som kom där. Och i den vevan släpptes ju de här spelen, det var mycket tankar och det ska vara 3D, det skulle vara häftigt. Det var ju mycket som körde på Psycho Circus-tema. De trodde ju själva på det och det sålde väl rätt så bra ändå eftersom man ändå vågade satsa pengar på det. Ja. Jo, de körde ju även liksom på konserterna med 3D. Ja, det var väl ganska ute egentligen 98, alltså 3D generellt. Ja, hur länge satt du med glasögonen på dig egentligen på konserten? Ja, och hela konserten. Jag glömde väl bort att ta av med dem. Grejen är att jag har ju sånt synfel så jag får inte den effekten. Så de åker aldrig på en gång. I've been waiting for this night to come. Get up!
glasögonen någonstans. Ja, men man fick ju hur många ex som helst. Jag tror jag hade en hel jävla hög näve. Så köpte jag fredagen den 13 med alla första 8 filmerna. Då fick man ju, det är 3:an från 82 som är ju i 3D. Då fick man ju så här fredagen den 13 glasögon. Och så tänkte jag så här, ja, först provade jag bara dem utan mina glasögon. Jag såg ingenting. Och så tänkte jag, ja men då tar jag dem över mina glasögon. Och det var ju bara, det var ju inte bra alltså. Ja, men det var ju häftigt en gång i tiden. Kom du ihåg TV-piraterna 1983 släppte ju, och då kunde man säga, och det var ju stenhäftigt. Ja, faktiskt var originalkassetten. Var ni inne på 3D alltså? Då? Ja, 83, men jag var ju bara liten. Men har ni ägt Fantomen hade faktiskt också ett helt album med 3D med 3D-glasögon. Men från början så var det ju 3D-glasögonen var ju ett rött glas och ett grönt glas. Ja, det var ju det man hade. Men sen på Psycho Circus-turnén så var det inte det. Nej, var det något annat då? Nej, då var det bara vanligt. Ja, det är ungefär som de 3D-glasögon som följer med tv-apparaterna. Har ni haft en 3D-tv? Nej, jag har aldrig haft det. Jag kan inte se det, det är helt värdelöst för mig. Jag köpte en sån här Sony. Det här är inte 3D. Och så fick jag med såna där glas. Jag använde dem 2 gånger, så jag tyckte att det var bara så jävla bökigt. Men de skulle man ju ladda upp och grejer och sånt. Sen hade du på bio också var ju 3D stort ett par år. Hatar det. Det dog ju. Nej, inte enligt Bernt, det är det bästa som finns. Den värsta är väl en av Hajen-filmerna som kom i 3D. Ja, Hajen 3. Vilket skit. Nej, köttbiten dinglar ju där. Ja, men den avbitna biten kommer mot skärmen. Jag satt där bara. Vad fan är det som händer? Den sista 3D-filmen jag såg var den här nya vågen utav Stjärnornas krig-filmen som kommer, den första. Den var lite mäktig när vissa utav rymdskeppen kom. Fan vad stora de var. Men samtidigt så tycker jag i sådana fall VR-glasögon är roligare faktiskt. Ja, det är coolt. Du sätter på en sån här hjälm och där har jag ju spelat Star Wars och det är riktigt häftigt och jag lät Clifford prova det en gång och han satt ju där i fåtöljen och då känns det som att du flyger ut de här rymdskeppen för att det sitter ju fastgjuten där ungefär och så har alla knappar så kollar och så sitter de bara så här, åh helvete vad stor den här stjärnkryssaren för man upplever dem inte så, men sen när man flyger förbi, den är ju stor, satt han där, ja men kolla vad du flyger, ja just det, jag flyger ju också och sen händer det grejer och sånt här och sen fick jag honom att prova det här läskiga berg- och dalbanespelet när det kommer zombies och grejer. Det tyckte han inte var roligt. För det åker ju berg, man börjar må dåligt kanske man inte är van med det där och sånt här. Och så de här zombiesen, de kommer så här fram, det är äckligt. Och sen är det äckliga ljud också, fy fan. Ja, men det är mycket sådär effekter och häftigt. Men jag tycker ofta de där grejerna räcker ju bara ett tag. Sen faller man ju tillbaka till vilket spel är bäst. Och då blir det alltid NHL-spelet. Men samtidigt kör jag behöver inget 3D. Om du kör bilspelen som finns med VR-hjälm så är det jävligt häftigt. Ja, du som gillar Formula då är det häftigt. För då det kan jag förstå, men du sitter där i och jag lovar... Runt, det är ju en katastrofsport. Nej, jag har en sån, Daniel. Du kan få prova det. Jag kan ladda upp den alltihopa. Så sätter vi dig. Så kommer du sitta hela kvällen där så slipper vi dig. Du bara, vad tog ni vägen? Är det imorgon redan? Ja, för att det finns roliga spel. Men jag kan säga att jag har jättesvårt med de här VR-spelen där du är en gubbe och går. För då funkar inte min hjärna. För första gången jag upplevde åksjuka var med sånt spel. Och jag förstod inte vad det var. Jag trodde men det var Andreas mat. Han gjorde ju sån här het curry. Ja, det måste vara maten. Jag började må dåligt. Och så satte jag på mig några dagar senare. Och då hade jag inte ätit något. Jag var bara så här, fan det är samma effekt. Och så googlade jag på, jaha, du har åksjuka. Och det är bara för att hjärnan uppfattar att jag ska gå, men jag rör mig inte. Nej. Och det triggade igång. För sitter jag i ett flygplan eller bil, det funkar alldeles utmärkt. För då är hjärnan med. Men gå och jag rör mig inte, det funkar inte. Då mådde jag dåligt. Jag har ju samma problem när jag kör ibland simulator på jobbet. Där man ska köra en tunnelbana liksom. Jag blir ju
Alltså kräkfärdig när jag kör. Ja, men man blir varm. Man blir så här varm och svettig. Man jag blir sjösjuk. Man börjar undra sig, är man i klimakteriet eller vad fan är det frågan? Nej, men det är inte konstigt för att man åker fort men jag sitter still. Det är det men det har jag inga problem med. Sitter jag i en bil, åker fort eller flygplan, gör konst. När jag kör den här simulatorn, alltså jag mår skitdåligt. Det är många som säger att de gör det. Mm-hmm. Vad konstigt, det är ändå ett fordon som du ska sitta still på. Ja, fast... Vad har du för hjärna? Vad går den igång på? Nej, men alltså, bilden rör sig men jag rör mig inte med bilden. Förstår du vad jag menar då? Ja, men det gör du ju inte i en tunnelbana heller. Då sitter du på din plats och tåget rör sig, men du sitter ju fast på din plats. Jo, men du tittar ut genom fönstren så kommer det nya saker. Ja, men det gör det väl på den här... Ja, men det blir någonting knasigt där. Du är gammal då, Roger. No. Ja, men de som är 25 blir ju spyfärdiga där. Ja. Yes, vad kom, men då måste vara någonting effekt med den där då i sådana fall. Jag vet inte. Någonting som den skapar fel då i sådana fall. Det är skittråkigt för det är ganska kul att köra såna här grejer när det är på riktigt. Liksom. Vi kan ju sätta så här att du flyger så här Viggen. På riktigt? Ja, men vi sätter VR-hjälmen på det och så sätter vi Viggen så gör du så här konstigt. Jag tyckte faktiskt den här Top Gun-uppföljaren var ganska snygg. Ja, men då ska du prova Ace Combat. Där finns ju Top Gun. Ja, för jag tycker den här Top Gun Maverick heter den var riktigt bra och jäklar vad man fångar farten och fläkten i att flyga. Den är rätt häftig faktiskt. Jag trodde inte om Tom Cruise att han kunde leverera fortfarande. Men ska du flyga då på när du kommer hit den 28 så flyger du lite Top Gun där och så får vi se det om du mår dåligt eller inte. Ja, vi får se vad som händer. Ja, det där är så olika alltihopa. Men om vi ska välja någon av de här som ni tyckte var bra. Vilken skulle ni välja? Vilka skulle ni satsa på? Alltså, man kan ju inte komma runt att den här pinballmaskinen som kom i början, den är ju cool. Den är klassisk. Den är ju jag kan inte se någon som toppar den. Nej, inte boardgamen heller. Nej. Det är väl den. Och sen skulle man gärna vilja ha den här moderna flipperspelen också. Ja, det var ju jättecoolt. Ja. Men utav de andra spelen då? Jag skulle nog kanske satsa på den här moderna boardgamen för den såg ju rätt så snygg ut. Den här från Ginza för 379. Ja, för Monopolet har jag. Jag har ju den som hette Kiss och Polly eller vad det hette. Sånt där. Den har jag. Och då behöver jag inte ha Monopolet. Den såg lite tråkig. Jag skulle ju gärna vilja ha det första spelet. Men den är ju väldigt simpel. Ja, det spelar ingen roll, den är värd massa pengar. bara det du skulle vilja ha, den är värd massa pengar. Va? Jo, nej, jag vet inte. Självklart första flipperspelet. Det andra är ju inte ens aktuellt för man har ju inte råd med det så att det blir bara önsketänkande egentligen. När du säger Kiss och Polly tänker jag på Kiss och Polly. Polly är en karaktär i det här bandet med de här tjejerna som har olika frisyrer som han gillar, Fredrik Strage. Ja, du tänker på... Vad fan heter de? Ja, de som heter... Dolly Style. Dolly Style, ja. Jag får fel. Kiss och Polly, och säger Kiss och så typ en tjej i lila hår. Men det roliga, han som sköter om Dolly, han är ett jättestort Kiss-fan. Ja, men var inte någon av dem som är med Dolly Style också Kiss-fan? De byter ju ut och Jag vet bara att min son känner en av dem. Det är väl hon som har gult. Hon var med i Mellon här och tävlade nu senast med något bidrag också. Okay. Som låtskrivare alltså, inte som artist. Så var med där så att han känner den, men de gör väl sin grej. Det funkar. Det är så är det. Det verkar ju rulla. Ja. Men var det många spel ni inte hade hört talas om någonsin utav de här också? Ja, det var några stycken där som vart lite frågetecken på. Vad är det här för något? Ja, vi var med i början jäkligt bra med spelen. Sen så stoppade det bara. Vad är det här för något? Ja, men så är det ju. Kiss, och skulle man titta på Kissmörs, det ser man ju väldigt bra i den här Kiss Story 2-boken. Den har ju mycket konstigt mörs som aldrig kom ut överhuvudtaget. Ja, fast hela den boken är ju helt... Ja, den är jättedålig. Den är dålig. Playboy-sektionen, den är till och med dålig för det är så jävla dålig bildkvalitet. Slarvigt gjord och dåligt tryckt. Fruktansvärt. Och jag köpte min...
Jag tror att det var billigt. Det var någon av de här stora kedjorna som sålde den, om det var Adlibris eller det bara var. Du har den alltså? Ja, jag har den. Jag köpte den aldrig. Jag har Kiss Story 2. Ja, för jag tittade i den och så bara, det finns inte. Ja, men den var ju skitbillig när jag köpte den. Det var därför jag köpte det. 200 spänn så kan jag också ta den. Ja, det var väl... Var det 400 kronor med frakt och allt? Ja, då hade jag kunnat ta det. Ja, så att då kan man ha... Jag var jättebesviken när jag öppnade. Det här var ju ingenting att titta i. Usch. Kontra första. Ja. Ska vi stänga den här podden då? Nu har vi pratat någonting annorlunda i alla fall. Ja, det fanns ju lite spel i alla fall. Ja, men det var kul. Vad händer härnäst då? Men en fråga bara. Har ni några spelmaskiner eller spelar ni överhuvudtaget? Äger ni någonting i spelväg? Om du tänker liksom tv-spel? Tv-spel eller inte PC? Inte Kiss-relaterat? Nej, inte Kiss-relaterat. Allmänt. Alltså jag är ju ganska en grej så här. Jag har ju spelat NHL sedan 94. På Sega. Nästan. Nej, det började på, jag tror det var PlayStation 1 det hette i början. Okay. Och sen har jag kört PlayStation 1 tills det kom en ny version av NHL som man inte kunde spela på PlayStation 1. Då var jag tvungen att köpa en 2. Och så har jag hållit på. Så nu är jag uppe på 5 bara så jag kan spela mitt NHL. Men du spelar NHL fortfarande alltså? Ja, jag gör fortfarande. De här nya, de är ju så grafiskt perfekta nu för tiden. Det är jättekul. Men är det lika bra då? Det händer inte så mycket mellan... Alltså det är svårt att se någon större utveckling. Alltså du kan egentligen köpa vart 3:e år. Men man vill ju ha de nya gubbarna, vet du. Men då kanske de ska göra så. Nästa år vill jag ha Viggo Björk i min uppställning. Jag ska köpa en tidigt till mitt lag så han blir bra. Spelar du online mot andra då? Jag gjorde det ett tag, men det bygger mycket på att man ska köpa. Det handlar ju om att det blir lite orättvist. Alltså, någon kan köpa in och ladda upp sitt lag så det blir jättebra. Och Wayne Gretzky, så legenden. Så att jag tappade det lite grann. Utan jag gillar att ha mitt lag, coacha det och köpa in. Och så Viggo Björk vill jag ju köpa nästa säsong och så blir han en... Men du är trogen... Han är inte ens draftad än. Men han är om 20 dagar. Ja. Nu pratar vi spel här nu, inte draftning. Okay. Är du trogen bara ett enda spel? Jag har blivit det. Jag spelar Minecraft ibland med någon av döttrarna. Det tycker jag är ganska skönt. Det är som lugnt, du kan lulla på där. Men jag har helt tappat det här att gå runt och skjuta och hålla på. Jag blir bara stressad av det numera. Inga äventyr eller något sånt där? Det är för långsamt, tar för lång tid. Du vill ha jag kan ju inte sitta 10 timmar. Spelar du fotbollet då? Nej, jag gillar ju inte fotboll längre. Aha, okay. Det är ju långtråkigt. Hur är det med andra då? Hur spelar ni? Har ni vågar man berätta det? Ja, du får berätta precis. Det är ingen fara. Är du en retro-gamer eller en modern? Donkey Kong kör Roger. Ja, jag köpte ju en sån här för massa år sedan. Så här mini-Nintendo. Någon liten sån här. Du är en retrospelare. Med massor med spel i. Så den kan jag sitta och tuta ibland. Men... Du skojar, alltså, man förstör ju bara sin barndomsupplevelse. För de är ju så dåliga. De är inte dåliga. Jag tycker det är kul att spela Super Mario. Ja. Men det är ju det enda som är bra fortfarande. Och det sjukaste är att jag hade inte spelat det på massor med år. Men ändå kommer jag ihåg alla genvägar, så fuskvägar och allting. Du hade nog spelat några gånger, Roger, vet du. Ja. Det tycker jag fortfarande håller, men i övrigt är de ju jättedåliga. Sen har jag spelat ett annat spel på nätet i över, vad kan det bli nu, 15 år tror jag. Oj, vad är det? Farmer Will. Ja, typ Country Life. Vad är det för något? Är det så här man ska odla och grejer? Ja, odla morötter och skit. Så där höll min fruga på. Och det var så viktigt. Och en gång var jag så, men vad fan, vi ska ju gå nu. Jag måste sätta mina potatisar innan vi går. Och det var så, men vad fan, vi kom sent till festen. Men det här spelet spelar ingen roll. Här ruttnar inte grejerna. Här ruttnade. Och så, man skulle skörda och fan. Och så det jag spelar i typ 15 år, men... 15 år? Ja, det uppdateras fortfarande alltså. Så det vad händer då? Blir det sån supergurker då eller? Nej, nu det öppnas upp världar runt omkring så att säga. Världar runt omkring? Ja, så kommer det nya grejer man ska odla. Har du börjat odla i mars då eller vadå? Nej.
Men det kommer Paris. nya odlingsgrejer, så nu kom det broccoli lite grejer här. Så. Oj, det kom broccoli. Där vågar man ju fan inte berätta. Jag tycker det är jättefascinerande, tycker jag. Att du ändå efter 15 år är kvar. Alltså. Du har inte tröttat. När sitter du och pillar på det? Varje dag. Varje dag? Spelar du på mobilen då eller på datorn? Nej, på datorn. På datorn? Det är det jag gör varje morgon, skördar när jag sitter och fikar innan jag åker till jobbet. Det skulle du säga. Jag har skördat idag. Ring inte mig, jag har inte tid, jag ska skörda. Ja. Herregud. Hur är det med Johan då? Har du någon craving till något konstigt? Ja, absolut. Jag är som inne som Daniel. Jag har ju både PlayStation 1, jag har Sega Mega Drive 2. Den gamla klassikern. Är den svarta? Ja, precis. Ja, den svarta. Det var ju, NHL brukar spela Indiana Jones, The Last Crusade. Det är en gammal... Är det en gammal? Det är inte den här nya som har kommit nu? Nej. Är det den man ska slå med piskan för att... Ja, precis. Ja, det var spännande spel. Oj. Och så köpte jag ju åt sonen, han ville ju ha Xbox One. Så där kör jag också lite NHL, lite fotboll. Call of Duty är ett spel som jag gillar. Det finns ju flera stycken på Xbox 360. Så att jag har faktiskt haft mitt Xbox 360 sedan 2005. Och det funkar klockrent än idag. Jag har bytt, dosa har jag bytt, för den var glapp. Men alltså, de brukar bli dåliga efter annars och då köpte jag en helt ny original på Tradera för 125 spänn eller något sånt där. Det är fynd. Så att och sen har jag ju spelat mycket på PC idag som är Windows 11 och det här, så det har inte blivit. Men jag spelade väldigt mycket slutet av 90-talet, början av 2000-talet så spelade jag väldigt mycket på just PC. Men som sagt, NHL är någonting som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag kör till exempel nu så kör jag, det sista som kom ut på 360 var ju NHL 15. Och jag är general manager för Detroit Red Wings. Så att jag vann Stanley Cup och så vann jag även AHL med Grand Rapids. Farmarlaget är AHL också. Ja. Så att, Grattis. Men funkar den gamla fortfarande? Eller låg allt på skivan då? För den var inte så uppkopplad. Det är skivan. Ja, det är skivan. Men den var inte uppkopplad så mycket på den tiden. Nej. Som de är idag. De är ju ständigt uppkopplade. Ja, Xbox One är ju, alltså det är ju väldigt mycket att man måste, internet, det måste ju vara inkopplat på konsolen alltså för att det ska funka. Men köpte ju Star Wars till exempel. Det är väl mycket på Rymdimperiet slår tillbaka när man är i Island. Jag köpte ju det åt sonen och han var ju frälst av Star Wars just på grund av det spelet. Och, är det här Star Wars Battlefield? Det är det du tänker på? Nej. Man springer och skjuter, eller är det ett äventyrsspel? Ja. Jag kommer ihåg att han fick det på julafton och jag tror jag satt hela jävla natten till juldagen och spelade det där spelet. Så han kom upp på morgonen. Ja, men pappa, har inte du sovit någonting i natt? Ja, så jag inte så mycket. Kan jag få spela nu? Ja, det är lugnt. Nej, men absolut, du fastnar där? Ja, jag tycker att det är kul att spela, absolut. Och jag har väl som Roger sa, jag funderar faktiskt på att köpa Nintendo, det första 8-bitars. Det är också en sån här nostalgigrej. Super Mario, Pro Super Mario Wrestling 2. och Duck Hunt. Och hockeyn är ju rolig på Nintendo. Ja, det är kul. En smal gubbe, en mellan och så en jättetjockis. Det är ju, han är stark. Ja, på Nintendo. Jag gillar ju Zelda till exempel. Det är jävligt kul att spela. Ja, men det är många som har en kärlek till. Den nya är väldigt snygg faktiskt, den nya Zelda. Ja, men jag menar 8-bitars Nintendo. Ja, 8-bitars, den gamla, okej. Ja. Jag är en sån här sacke för snygg grafik. Ja, det är klart. Det är väl det här grafiska, det ska vara snyggt som fan och sånt här. Då blir det... Sen kan jag väl tycka mig stör det inte så mycket. Jag har lite svårt för den här pixelromantiken som finns ibland. När man gör jättefina spel så är pixel... Nej, usch. Det var ju mycket på PlayStation 1.
Ja. Men jag har väl, hur ser mitt spelberoende ut? Det är rätt så... Spelberoende låter det låter bra det här. Ja, det har varit, om jag säger så här, mina barn har aldrig behövt vara utan spel, för pappa har ordnat det mesta. Och de satt väl och spelade lite för farliga spel för tidig ålder. Och de är båda hardcore gamers. Så att Gabriel, han har spelat World of Warcraft. Han var väl 8 år när man började spela det. För Andreas var 4 år äldre. Ja, så han började där någonting och ville spela World of Warcraft och hade det. Så de har spelat det fortfarande och är båda 2 hardcore gamers och älskar spel. Och båda är duktiga också på det. Och så att det har blivit automatiskt att jag har skaffat alla spelkonsoler som har funnits. Men det enda som har hänt för mig på sistone, när jag började podda, så har jag spelat jävligt lite efter det. Men det förstår jag. Du måste ju klippa och så det har inte tagit... Jag går ibland dit och tittar och sånt här och spelar lite. Men jag gillar mycket äventyr och sånt här. Som Last of Us, då har jag spelat färdigt. Den här som är som serie för många. Jag vet precis hur det ska sluta, för det var ett jävla bra spel. Och sånt där. Jag gillar äventyr. Jag har lite svårt för Call of Duty och där springa och skjuta och sånt där. Jag gillar inte heller det. Det är inte riktigt min grej. Så jag måste ha lite äventyr. Eller så här sportspel, köra bil och sånt där. Det tycker jag är roligt också. Eller flyga. Jag började ju spelkarriären med dem, vad hette de då? De som hade kassettband i sig. Ja, det är Commodore 64. Precis, där man hade en jävla skruv man fick ställa in för att det skulle funka. Rätt hastighet. Ja, någon liten skruvhistoria. Man fick dra ner för att de här nollorna och ettorna skulle komma i rätt hastighet. Jag har haft C64, jag har haft Amiga 500, jag har haft Amiga 1200. Jag har haft det mesta i spelväg och sprang till och med på de tidiga spelmässorna i Sollentuna när man varit lycklig när de presenterade spel på någon jävla dator. Och sen är det, vad hette spelet? Det var Ubåt Hunter eller sånt där. Okay. Och det var ju bara några jävla pixlar som flög där. Och man tyckte, titta, det där har vi aldrig sett förut. Och pixeln åker fram och tillbaka och släpper någon jävla pixel som ska vara en sjunkbomb. Och det var på den tiden. Det var ju samma tid som vi hade den här tidningen Film och video och sånt här som kom också. De skrev mycket om spel på den tiden. Så att jag har varit med, och den första spelkonsolen jag hade, det var faktiskt första Atarin. Oj, hade du Atari? Ja, jag hade Atari. Och så hade man mycket... Hette de där Atari 520, va? Nej, 1600 kanske det var. Något sånt. Någonting hette det. Det var, den med spakar. Ser ut som ett trä. Så här, snyggt trä och spakar. En enda knapp på kontrollen. Så. Men Commodore 64, då kopierade man ju polarnas band höll på. Redan då började man med dumheter. Alltså, så att, bootlegs. Så om man ser så här... Min gamla Xbox 360, när jag uppgraderade så gjorde jag så att jag hackade faktiskt den. För att jag har en vän som säljer såna där hackningsgrejer. Ja, det var kompis. Så att så min Xbox 360 har så jävla mycket spel i en extern hårddisk så att det tar en evighet att bläddra. Vad ska jag spela? Och sen var det en Amiga och då var det disketter helt plötsligt. Amiga det var min toppperiod. Det bästa spelet som fanns till Amiga, det var... Vilken då? Larry. Larry Shoot Larry. Fast det är ett PC-spel egentligen. Ja, det kom till Amigan. Jag minns också det. Och då kom ju den här piraten också. Det var lite på gränsen där, det där spelet. Och vi tog referenser till det där för ragga brudar från Larry-spelet och det gick ju åt helvete. Gick det ingen bra? Nej, det var ju bara lägga ner. Jag tror att det gick Larry Shoot Larry 1, 2, 3. Jag tror det var uppe på 5. Ettan var bra. Men de fick man ju bara könssjukdomar hela tiden. Jo, men du var ju tvungen att hålla det lite. Jag tror att du kan köpa dem till PC fortfarande faktiskt. Ja, jag tror inte de är bra nu kanske, men då var det bra. Jo, men du har ju piratspelet som de gjorde sen samma gäng. Den är ju riktigt bra. Den ska de ju göra en uppgradering på nu. Nej, jag tyckte det är liksom ett sådär spel som verkligen
tiden. Alltså, när jag får höra bara det namnet så klappar hjärtat extra. Så det var ju, men alltså hur fan... Johan, prenumererade du på Datormagasin då? Det gjorde jag. Det var ju en jättebra datatidning. Ja. Den fick jag också göra någon gång, originalen till. För det var på samma ställe. För de var på samma hus som ovanför, våningen ovanför. Så Datormagasin har jag gjort några nummer också. Ja, den läste man slaviskt. Ja, så att det är riktigt bra tidig på det sättet. Och de hade de här knep och knåp. Nu kan du programmera. Så att när gjorde de där programmeringarna, 1, 0. Testa någon gång. Och så gjorde man någonstans fel och så funkar det inte ett jävla skit. Och så var det bara felsöka. Vad har jag gjort fel? Nej, men Amiga är lite bortglömd guldklimp. Jag tyckte att det var fantastiskt vilka spel som fanns där. Jag gillar ett spel som heter Fairy Tail som var ett sånt stort äventyrsspel. Ja, men det har du pratat om. Ja, Stunt Car Racer var ett grymt actionspel där du körde bil som bra styrning var och funka. Men sen vet jag inte. North and South tyckte jag var sånt där roligt spel där du kunde möta en kompis och leka lite grann. Och det var lite taktik och strategi och ro och humor. Du kunde ju kittla fotografen i rumpan precis, och skratta. Så han skrattade. Ja, det är helt underbart. Körde ni även, vad hette det här då? Populous, hette det? Ja, det var svårt alltså. Det var men det kommer jag ihåg. Det spelet det var ju stort. Det går ju aldrig komma till slutet på den. Nej, det var svårt. Det var oändligt. Ja, oändligt, men ansågs ju vara ett av de bästa. Ska vi få till ett slut här nu? Jag märker att jag har öppnat en garderob som inte går att stänga här nu. Det här verkar farligt. Ska vi få ett slut på det här? Det var roligt att veta att ni var gamers allihopa. Ja, det är kul att prata om. Ja, gamers. Jag spelar Country Light eller ingen gamer. Ja, men det är väl ditt gamande det också. Nervärdera inte det själv. Det är ett spelande. Du odlar på nätet kan man säga. Ja. Du hade ju fått broccoli nu. Årets nyhet, broccoli. Hur presenterar de det? Och så kommer Mark och lägger in en skärmdump på spelet här nu. Jag alla får se vad det är för något. Det skulle vara intressant att se vad det är för något faktiskt. Ja, då får man väl leta reda på det. Jag kan skärmdumpa skärmdumpa din broccoli där. Så. Det måste vara fin effekt på den så den växer och blir stor så här. Äter du broccoli på riktigt då? Nej. Jag äter broccoli, det är ganska gott. Äter du inte broccoli? Men du odlar broccoli, men du äter inte. Jo, jag äter. Men det är inte jätteofta. Jag måste koka dem ganska hårt, alltså, för jag gillar dem med... Och sen ska det vara lite salt på dem också. Ja, salt ska det vara på dem. Och smörklick. Lite olja eller smör. Ja. Smör gör alltid susen. Nu håller vi på att bli en matpodd här. Så nu stänger vi ner här. Så vinkar vi här nu. Och tack för att ni följde med oss. Så vi försöker göra så här idiotiska djupdykningar någon annan gång också. Tackar! Tja, tja. Hej då. Hej då.